야야야! 보잉! 보잉! 빠! 보잉! 아! Åh, jag vet inte vad det blir idag. Det blir jättekonstigt, käbbel. Det är någonting, det är fail. Det är fail, käbbel. Men du är här åt i alla fall. Jag är här. Ja, jag vet inte, det blir inte ens vanliga introt. Myra kanske kommer, kanske inte. Vi har i alla fall en massa nyheter att prata om. Det har varit så jävla fail. Det har typ varit en månad av fail nu, Otto. Räcker det? Nej, det är nog längre. Nej, men vi har inte kommit tillbaka in i det sen sommaren ordentligt. Det har blivit en massa andra grejer. Men kanske eventuellt en massa spännande andra grejer, så att det är väl inte helt... Allt är inte helt förlorat. Ingen pjong, det är Max grej. Jaha, är det den här? Doing! Vi kan ha den här istället. Nej! Nu kraschade. Nu kraschade Unreal. Ah, jävla skit. Men i alla fall, vi kanske kör ett vanligt... What? Okej. Okay. Vi kanske kan köra ett vanligt intro, eller på så. Eller ja. Så då. Så och så där får jag göra. Nu får åka på resa igen. Dagen kraschade Unreal, exakt. Torsdagskäbbel. Ja, alltså det är ju käbbel. Vi har ju bytt dag till torsdagar för att vi hade svårt att käbbla på fredagar eftersom Otto och Myra är typ populära och går och festar. Den här då, tut kan jag istället. Nu är det min. Fantastiskt. Jag tror jag får ett gäng applåder för det. Ja. Jaja, jag tror vi kör bara ett helt vanligt... Nej, det kan vi inte göra. Vad fan, helvets jävla skit. Nej, det blir... det blir ett käbbel intro. Jag kommer tillbaka snart då. Nu får ni smaka på det här. Smaka på det här! Smaka på mina grumliga mansideal! Hör du, vet du vad du kostar skattebetalarna? Yeah. Välkommen till Arbetsförmedlingens växel. Vi pratar med Therese. Nu måste vi prata. Jag har läst ord. Jag pratar om ett politiskt förhandlingsbord. De hänsyn till förhandlingsvärden. En bred överenskommelse ingångsvärde. Jag pratar om ett politiskt förhandlingsbord. Är ni mogna nog att prata om käppel? Behåll den där. Du. Kan du Stefan Löfven ta fram? Du skulle väl kunna... Håll den. Håll den där. Du skulle väl kunna... Håll den. Käppel ingångsvärde. Är ni mogna nog att prata om käppel? Nej, inget sånt där tramsätter. Hörrni, håll inte på att säng på varandra. Det här är en myndighet med politisk förhandlingsbord. Den bred överenskommelse är ingångsvärden. Tänk om man kunde få en sån här sammanställning på alla timmar man har stått så här i trapphus. Oj, jag tror att allmänheten har så mycket annat att fundera på. Hallå, cannabis! Alltså, det heter hashish, okej? Okay? Jag vill inte tänka på vad som är lagligt och olagligt alla gånger. Nej! Jag har inte i tillräcklig grad lyckats bryta det ekonomiska fåtalsväldet. Socialism is when the government does stuff. And it's more socialism, the more stuff it does. And if it does a real lot of stuff, it's communism. Prata om utbildningar som inte är behöriga får fortsätta. Och hur mycket kostar inte de utbildningarna? Ja, det struntar jag fullständigt i, för det har inte jag med att göra. Jag är okay. Väldigt stressad. Tyvärr har man tränat in samma sak flera gånger och det ska det inte gå till. Men ja, det blir ju ett papper varje gång. Så jag har skitmycket att göra. Jag trodde man tränade in saker en gång. Så trodde jag, men så var det inte. Jag måste börja om från början helt enkelt. Jag kommer att... Ja, välkommen till ytterligare ett
sån här skamfilat skitavsnitt. Så där ja. Kära vänner, idag så har vi massa, vi har skrivit en massa grejer att prata om. Speciellt, det har gått några helt sjuka veckor. Alltså det är svårt att säga vad. Alltså men jag känner att vi har pratat tillräckligt om Romina. Det är liksom följetongar på grejer. Det är sämst, så är det klart. Men det är väl värt att komma ihåg att Liberalerna har gått ut stort och är jättesura på Timbro. Det här måste vi prata om. Därför att det är ju bara de som får släppa in nassar i värmen. Om Timbro skulle börja släppa in nassarna, hur skulle det se ut? vad skulle det betyda? De är inte liberaler! Romina var på TV4 idag. Vi har inte pratat om tillräckligt mycket. Vi kan prata lite om Vi måste prata om SD-kvinnor. SD-kvinnor har haft problem. Man kan säga så här, SD-kvinnor... Det visar sig att det bara finns massa nassetjejer. De här måste vi garva åt. De är ju oerhört underhållande. Järnvall gör bort sig. Sverige är näst sämst i Europa angående transvård, för övrigt. Någonting som jag hoppas att vi kanske kan ta lite specifikt. Moderaterna är ute och vevar om kärnkraft, men det är väl ingen som vill höra mig prata om kärnkraft igen, så att jag kanske skiter i det. Jag vet det. Vi måste prata om Elon Musk. Och det är mycket. Jönsson har skrivit en debattartikel dessutom som vi kan sitta och garva åt. Och... ja, det är många besvikna SD:are. Besvikelsen är stor bland annat dels mot Elon Musk, men kanske framförallt mot det faktum att det blir inga sänkningar av skatt. Hur kan det bli ingen sänkning på oljan? Det är bara skatt! Vad är det som händer? Så att, ja, de är lurade. Det är inte lätt liksom. Inte lätt när man blir rörd. Men det är svårt att släppa taget om laget liksom. Jag vet inte, vad ska jag säga. Det är ju liksom, allt är ju sossarnas fel. Så brukar det fortsätta låta online. Det är så väldigt svårt att ändra något. Det är alltid sossarnas fel. Sen vet jag inte om vi har nämnt eller tittat på när vi fick en shoutout till SVT. Har vi gjort det? Jag vet inte, Otto. Har vi pratat om det? Det var länge sedan nu. Men jag bara, det är så kul. Jag vet inte, pratade vi? Jag tror inte vi pratade om det. Jag tror inte heller vi. Jag vet inte. Klippet eller? Ja, men jag tror det. Så att vi kan titta lite på det. Det är ju lite kul. Nu ska vi se. Så, och vänta nu. Får jag trycka på? Alltså, det är... Ha! Det, jag vet inte. Nu... Krascha inte nu. Så där. Jag vill inte att ni ska behöva åka ut på den här resan en gång till. Den är så kul, är den inte. Så där! Oj, där. Så, då är vi tillbaka. Otto, hej. Hur mår du idag? Hur är läget? Jo, men vad är det man säger? Ett år äldre, ett år visare. Jaha. Säger man så? Vad är det som man... Jaha, ja men du är okej. Det är mycket. Nej, jag fyllde år igår. Ja, men... Jaha. Okej. Okay. Grattis då. Det var väl kul. Ja. Ska du inte säga att du fyllde 16 för 16 gånger sen? Jag har sagt det tillräckligt många gånger. Du känner det? Ja, du vill inte upprepa den en gång till. Nej, har du tänkt på att du är närmare 60 än födseln? Det beror på hur du definierar 60. Ja, 60 år alltså. Ja, eller 64. Du, har jag blivit... Jaha. Jag har blivit utsparkad ur servern. Du får leva utan... av någon anledning så är jag utsparkad ifrån... min botkringla är utsparkad ifrån Vertube-servern nu. Så att jag kan inte joina. Va? Ja, jag har väl sagt något dumt. Botten har gjort något dumt på Vertube-servern. Så att jag kan inte joina. Så du får föreställa dig att du fick massa applåder. Du kan få hundapplåder. Fan, jag kan inte... Ja, men grattis på födelsedagen. Och så får du får ingen boink där, du får tut-tut. Och en sån här. Okay. Wow, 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 wow. Lite missnål. Grattis, vad kul. Ah, ja. Jag vet inte vad man säger. Det här, att fylla år över 30, det är så himla otacksamt. Det är inget kul, eller jag vet inte, det är inget speciellt. Oj, där trillade en autoboll. Ja... The Holy Binary.
Kan vi inte bara gå tillbaka till PTV? Ja, det kanske vi kan. Men ja, men vi går tillbaka. Nej, fan. Unreal kraschar på. It's crashing on me. Vi gör så här. Jag vet inte riktigt vad han håller på med just idag. Jag tror att något är det. Jag måste nog ominstallera. Ah, gud vad mycket sånt här tjafs. Det brukar gå rätt bra faktiskt. Såja, vi får leva med att så här blev det idag. Nåja, om vi hoppar tillbaka till PTV-servern så kan du få... Nej, skitsamma, det spelar väl ingen roll. Du behöver inte höra mina roliga ljudeffekter. Eller? Nej. Nej, men det är alltid ju det enda. Jag hade lite low-key hoppats på att du bara, nej, men det vill jag verkligen. Ja, men alltså du har ju fans som verkligen vill höra dina jävla ljudeffekter. Ja, och framförallt mig själv och katten. Ja, jag... Katten alltså, okej. Ja. Ja, men ni... Jaha, okej. Ja, men du... Ja, nej, du får leva utan. Ja, nej, men det är skamfilat avsnitt. Det är som det är. Vi får se vad som överlever på slutet mot det här avsnittet i alla fall. Men eftersom det inte är fredag idag utan torsdag så måste vi naturligtvis börja det här avsnittet med att lyssna på någon form av Flat Fuck Friday. Vi får göra det. Kan du i alla fall streama till mig? Ja, men det kan jag. Så det här är så fel. Vi måste hitta... Det här med att flytta till torsdagar, det är för jävligt. Det är helt ohedligt. Och ingenting blev bättre. Ingenting blev bättre. Det är inte som att vi har mer tid på torsdagar. Det var det värsta någonsin. Det är ju dessutom inte ens fredag idag! Man blir alldeles glad i onödan. God damn it! Wee! Okej, det är den satt. Det är nästan roligt att titta så här, kolla. Oj, jävlar vad jag överexponerar. Ja, så här, ni är bara välkommen. Välkommen till nya Moderat-Sverige, till nya Uffe-Sverige. Torsdagen är på fredag, sanningen är lögn och det blir fan inga jävla sänkningar av bensinpriset. Det ska ni ha jävligt klart för er. Man säger en sak innan valet och sen säger man en sak efter valet. Det vet alla liberaler. Och liberaler som ni vet, de är ju naturligtvis inte med i ALDE, den liberala grupperingen. Men däremot, vet ni vad man blir arg över? Vad man blir rasande över? Det är ju när något sånt här händer. Nämligen att Timbro släpper in SD-profil från Riks. Förstår ni det här? I mejlet vill förbunden uttrycka så här. Det rör sig om Digital Akademin som riktar sig till unga personer med marknadsliberala, frihetliga eller borgerliga värderingar. Och ett stort samhällsengagemang för frihet. Jag är så engagerad för frihet att jag hatar muslimer. Det är min frihet att få hata muslimer. Och förtrycka dem. Vem är det som har blivit invald? Ja, alltså det är den här, Denise Westerberg. Ja, och ändå så har man en bild på Rebecka bara för att visa att hon är minsann i bakgrunden på Riks och håller fortfarande på och spyr galla i öronen på alla som är där. Ja, ja, såklart. Men jag menar, det är så kul. Liberalerna är alltså upprörda över att Timbro, som samarbetar med SD och Riks, är med i Riks, alltså Svenskt Näringsliv, att Svenskt Näringsliv nu och Timbro också samarbetar med SD. Det är så komiskt. Hallå, wake up! Nej, men vänta här nu. Ni släppte ju... Så, vänta här nu. Så liberaler ska inte släppa in SD? Vad är det ni försöker säga här nu, liberalerna? What are you trying to say? What are you trying to say? Släbbelkäbbel. Ebbel. Ja, vänsterblocket vann i Danmark. Då ska man ju komma ihåg att vänsterblocket i Danmark har ju bara kopierat all främlingsfientlig politik. Men det är inte omöjligt att det blir så precis så i Sverige.
Det finns ju lite roliga sådana analyser av Sverige. Jag tycker vissa av dem är sanna. Alltså, i och med att Sverige inte har tagit tag eller diskuterat eller liksom på något sätt. Vi lever i ett ganska rasistiskt land, helt enkelt. Så är det svårt att inte liksom, att se att Sverige skulle kunna ha någon form. Alltså det är så enkelt att säga, ja, men invandrarna tar dina bidragspengar och det är det som gör att Sverige kraschar, för folk är så pass fördomsfulla angående sådana där grejer att det räcker för att krascha ett solidariskt samhälle. Det är ganska spännande tankegångar. Men det gör ju också jag vet inte, det ja. Exakt, Dansk Folkparti är ju onödigt som parti när danska sossarna är de nya. Exakt, ja, varför ska man rösta på dem? De är ju bara röriga. Och det verkar ju vara dit som sossarna och hela... Alltså det verkar ju vara den danska modellen som alla svenska partier kopierar. Så det är väl åt det hållet vi går. Tyvärr kommer det ju med en rad andra väldigt negativa saker. Som en ofantligt dålig politik i en rad andra områden också. Så att jag vet inte. Så vi lever i den bästa av alla världar. Kära vänner. Men Timbro ska i alla fall ha jävligt klart för sig att som liberal släpper man inte in SD. Tycker liberalerna. Yeah. Woo. Tripping balls. De får en applåd. Han fick ett litet skratt. Det fick de. Liberalerna. Ja, hur som helst. Mycket annat har hänt också. Frågan är om, ja, vi har ju en liten koppling här till, vi har inte pratat så mycket. Kommer ni ihåg att det fanns en liten ung ledare för ett konservativt nätverk som tillsammans med Emmy gick ju till Riks och Kron blev ju SD-are. Men det har varit mycket bråk angående den här, vår kära Kron. Och jag tänkte vi skulle ta och titta på något. Jag vet inte hur länge vi har följt där. Blev han till slut ut? Blev han? Ja. I alla fall, SD-toppen Gabriel Krons bolag och fastighetsaffär har väckt kritik. Men det är inte första gången. Hans deals med sin farsa och... Det här verkar vara en typisk sån här... Jag vet inte, en konservativ person. Ni vet, ledare för konservativa förbundet. DN och Helsingin Sanomat har tidigare berättat om det nätverk av bolag och fastighetsaffärer i flera länder som kopplas till SDs gruppledare i Stockholm, Gabriel Kron. Hans pappa Kalle Kron och han andra närstående. Eller är det hans brorsa? Okej, okay, jag ska vara försiktig med det här konservativa förbundet. Fastighet har lämnats att förfalla, vilket har drabbat boende av och näringsidkare. Bas för flera bolagen är ett ödehus utanför Haparanda. En av dem har Sverigedemokraterna hyrt valstugor av. Expert som tagit del av materialet kring bolag som har liknat vid kända fall av penningtvätt. Nu kan DN och Helsing Sanomat berätta nya uppgifter om Gabriel Krons fastighetsaffär. I skogen strax utanför den finska småstaden Kuhmo har politiken varit på väg att bygga sin stuga. Tomten ligger 4 mil från den ryska gränsen. 2 kilometer. 2 kilometer. Sus. Vänta här. Vi sätter upp tvättbolag. Bygger stuga nära ryska gränsen. Intill ligger ytterligare 2 tomter som Gabriels pappa Kalle Kron och dennes partner ansökte att få bygga på. Alla 3 undertecknade avtal om att få hyra tomterna i 40 år framåt av markägaren statliga Forsstyrelsen. Men den 18 oktober i år tog det stopp. Men CEO säger här, blir ju jobbigt för L om det blir mer konkurrens om Timbros tvättade pengar. Exakt. Alltså det kan ju inte vara, det är ju värsta som kan hända. Sanna liberaler släpper inte in. Och SD har ju sina ryska pengar, kan de inte nöja sig? De har ju byggt fastigheter och satt upp skalbolag för penningtvätt av ryska pengar. När vi upptäckte att de inte betalade förskott för anslutning av vatten och avlopp beslutade Forsstyrelsen att inte skriva under kontrakten med dem och avbryta alla förhandlingar.
Bygget i Kovima är inte det enda som politikerna haft på gång i år. I maj ansökte Gabriel Kron och hans pappa om att få bygga varsitt hus i Skellefteå kommun. Det handlar om tomter i Skelleftehamn, en dryck mil öster om stadskärnan. Gabriel Kron beviljades bygglov för tvåplatsvinna på 116 kvadratmeter garage av kommunen i september. Men efter en inledande publicering om hans affärer skrev Gabriel Kron och hans pappa till Skellefteå kommun och begärde att samtliga handlingar som rör byggloven skulle beläggas med sekretess. Oops! Vi kommer till Elon Musk sen. Det här var väldigt ovanligt. Jag har jobbat i många år av olika kommuner och inte varit med om ett bygglovsansökan. Det är en bygglovsansökan till det. Då har det handlat om rikets säkerhet eller något sådant. Chefsjurist i Skellefteå kommun. Det är mycket märkligt. Jag vet inte om man får göra så här. När kommunen meddelar Gabriel Kron att svenska myndigheter lyder under offentlighetsprincipen som är en grundlag, så uppgav han att han har en hotbild mot sig. Det här är SD-politiker. De är såna jävla, alltså de är såna jävla skåp. Där är vad högern röstar in och släpper igenom. Där är vad liberalerna släpper igenom. Men Timbro naturligtvis under inga omständigheter. Ska ju släppa in den här jävla millan i. Jag skulle bara säga att de är precis som moderater fast dåligare. De är som moderater fast sämre bara. Det är liksom ingenting så här. Det är mer öppen rakt på korruption. Det är så här, man försöker inte ens skriva om det. Men vadå då? Får ni inte sekretessstämpla det här? Vad säger jag har ju en hotbild mot mig. Ja, nej, alltså det finns en grundlag, kära du politikern. Du är ju politiker, va? Så att, det är en grundlag som kallas offentlighetsprincipen. Vi kan tyvärr inte bara gå emot den. Ja, men herregud, Säpo, ring då! Det här är SD-politiker. Ja, grundlagen, ja, okej, men skit i den. Socialiseringskommittén, tjululu. När det inte kom någon komplettering så gav rådet till verksamheten att uppgifter skulle lämnas ut offentligt så snabbt som möjligt. Gabriel Kron är skriven med sin pappa i den 60 och en 68-årig kvinna i en tvåårsrelativ i Stockholm utöver planen på Kumo och Skellefteå äger han fastigheter eller bygga hus på ytterligare fyra platser. I Haparanda äger han en bostadsrätt där han inte grannar aldrig visar sig. Han planerar att bygga nya hus på Rundmarö i Stockholms ytterskärd och på Mörkö, Södertälje kommun. Dessutom äger han sedan två år tillbaka en tomt i Vemdalen där kommunen kräver att ägaren ska bosätta sig. Men efter att inget har hänt sedan köpet har bygglovet nu gått ut. Det är väldigt olyckligt, i synnerhet om det är medvetet val att inte vilja flytta dit. Han vet inte hur man gör. Alltså, Kron, du måste starta ett bolag om du ska hålla på och fiffla med fastigheter. Det verkar som att du gör det i egen person. Det är inte så bra. Lär dig av Moderaterna, för guds skull. Ska du mygla och sälja och hacka fastigheter, så äg dem inte. Det jobbiga med att äga dem i person är att du kan ju blocka bli tvingad att bo där. Du är välkommen tillbaka. Får man se Chululu efter första streamen på två månader? Okej, vi spelar en Chululu. Tror jag. Okej. Okay. Men man får en hype train. Okej. Ja. Jaha. Men här är vi en hype train, kolla. Smaka på mina grubbliga valser. Ja. Klippa snoppis. Även om ingen tar på dina tuttar i verkligheten. Jo, men jag gör inte det här med flit. Jag känner ju väldigt många människor som har gått ut så här. Och varit obehagligt. Chululu. Grumliga man sitter jag. Knuttryck och vissa med pulskontroll. Nu håller jag på att ta på dina tuttar. Jag tar på dina tuttar! Herregud! Det är ju ett sexuellt övergrepp. Aha. Gräns med Galaxy i verkligheten. Prata med någon om det. Ingen kommentar på allvar. Det var ett aktivt problem för mig att komma fram för att ni inte utfunda eller typ stoppade. Jag är rädd att jag triggar någon när jag säger det här ordet. Ja, okej, jag misstolkade. Jag misstolkade den här situationen. Men nu har vi ju lyssnat på den här låten, så att nu. Ja, den är längre. Ja, det. Ja. Ja, den är lång här. Så nu blir det. Men nu snart. Så då ser vi ut en massa gulliga emotes, tydligen.
Ja, nu. Några av oss män har svårt att veta vad som är normalt i umgänget med våra medmänniskor. Ja, några av oss män har svårt att veta vad som är normalt i umgänget med våra medmänniskor. Uppenbarligen är det även jag, för att poängen här var ju välkommen tillbaka efter vad kul att du streamar igen. Woof, woof, woof. Woof. Woof, woof, woof. Där ja. Det var ju skitbra. Det uppskattas. Det är ju bra. Det ska vara mer som streamar, inte mindre. Kring millennialgenerationen som var på klubben. Vilken boll. Oj, oj, oj. Så, men vad bra. Då kanske man kan spela på rymmen igen, eller på spåret, eller på geogäsen. Vad det heter. På rymmen. Det är någon som måste rymma snart. Det är ju den här. Gabriel Korn har tidigare skrivit i ett mejl till DN att bygget i Vemdalen inte kommer igång på grund av covid och 76 restriktioner. Det här är det bästa. Sedan den 18 oktober hade en sök Gabriel Kron för en intervju om hans många bostadsengagemang och fastighetsaffärer. Då han hittills inte ställt upp sökte han honom i förra veckan i samband med ett möte i kommunstyrelsen i Stockholms stad. Istället ringde hans pappa Kalle Kron. Jag älskar det. Jag älskar. Man vet att man har att göra med vuxna människor. När deras farsor rycker ut till försvar för shady business deals. Där ska jag också göra. Jag ska fan skicka min farsa på folk alltså. Går ni inte bort från min sons arbetsplats, då polisen väljer jag! Och jag kommer göra en intervju med dig hemma hos dig på natten! Sa det Kalle Kron, som annars inte velat svara på deras frågor. Där, kära vänner, är alltså SD-politiker. Det här är inte en låg SD-toppen. Gabriel är högt upp. Gabriel Kron. Det här är inte vem som helst. Det här är inte en du vet, ungdoms... vad ska vi säga? Det här är inte ett nykläckt riksägg, om vi säger så. På det sättet. Samma kväll mejlade Gabriel Kron att han ansåg att DNs agerande var oacceptabelt och oprofessionellt. Nämligen, ni vet, det där med att fråga politiker någonting i yttrandefrihets-Sverige, det får man ju inte hålla på med. Eller liksom att media skulle ställa någonting till svars. Det är oacceptabelt. Du fick ju ett alltså från oss av Kringland. Ja. Jag fick ingen grattis av dig för att du fyllde år igår. Jo, jag grattade dig igår. Ja, men jag vet jag med Aydin. Jaha. Jag vet inte, jag är välkommen tillbaka. För jag tjatade på att han skulle komma tillbaka, för fan. Ja. Grattar man inte Otto får man inget grattis tillbaka. Punkt slut. Syran brukar kalla korkade ute för Kron. Det är jävla Kron. det är ganska bra. Jag ska låta det byta ut skåp. Nu har även den estiska tidningen SD Pävelet gjort en granskning av Kalle Krons affärer. Enligt tidningen har ett estniskt bolag som han och hans partner driver bland annat ägt ett bolag tillsammans med en utpekad rysk penningtvättare. Bara så att ni förstår vad SD och att det här är lite djupare och har eventuellt att göra med deras mutpengar från Ryssland. Den ryske delägaren rapporterade 2020 att tagit sitt liv efter att han varit eftersökt av ryska åklagare. Oh Jesus Christ. Ni vet, han blev avfönstrad efter att det har misstänkt för bland annat skattebedrägerier och penningtvätt. DN kan även koppla Gabriel Kron till det estniska bolaget. 2018 ansökte bolaget Skatteverket för godkänna om rutavdrag på totalt 16 000 kronor för arbeten som skulle ha utförts åt SD-politiken. På grund av det bristfälliga underlaget underkändes dock begäran. Gabriel Kron har inte besvarat DNs frågor. Kalle Kron har heller inte valt att göra en intervju. I ett tidigare samtal har han sagt att den ryska affärsmannen dog i covid för 3 år sedan. Han rapporteras alltså ta sitt liv av några. Andra menar att han dör i covid. Ryssland rapporterar att han råkade ta sig. Han råkade trilla ut. I fäll. So sad. Wow.
Jag utgår från att Myra inte deltar idag, får inte tag på henne på Discord. Nej, jag vet inte heller. Jag har fått, alltså det, jag tror att hon är lite sjuk eventuellt. Jag har fått lite flera fram otydliga inlägg från henne idag. Hon är inte helt lätt att få tag på alltid. Men kanske kommer hon, eller så kommer hon inte, eller så hon hör väl av sig om hon kan, så brukar det vara. Kalle Kron låter som namnet på någon generisk kapitalistskurk i en serietidning. Älskar att dö i covid för 3 år sedan, alltså 2019. Jag tänkte inte ens på det. Det var det första covidfallet. Han dog i covid för 3 år sedan. Jag dör. Ryska myndigheter. Han tog självmord. Kron, familjen Kron. Han dog i covid innan covid fanns. Han var det första fallet. Det heter ju covid-19. Han kan mycket väl ha varit det första fallet. Ah, ja. Ja, det är alltså, det är nästan 3 år sedan. Det första fallet måste ju ha varit nu liksom. Så det är okej. Okay. Vi ger med pass på det. Jag tror helst på covid-teorin. Men den ryska affärsmannen, känd för penningtvätt, som mystiskt dog, har ju naturligtvis ingen koppling till alla konstiga fastighetsaffärer eller till SD i stort. Bara så ni förstår det. Naturligtvis inte. Det finns ju ingen affärslogik. Det här, lyssna på det här. Om ni vill förstå penningtvätt. Experterna i landet där familjen Kron varit verksam ställer sig frågan till vad syftet med fastighetsaffärerna i Finland, Sverige och Estland är. Det finns ju ingen affärslogik bakom den fastighetsköpen. Det måste finnas ett annat syfte som man inte förstår. Som länge säger Martin Hurt. Martin Hurt. Som länge arbetat inom estniska försvarsministeriets försvarsmakten och forskat om internationella försvars- och säkerhetssamarbeten. Jukka Savolainen är chef för internationella nätverket Hybrid-CoE. Jag gillar det, hybrid-ko. Men bara så Finland, där 32 länder ingår för att motverka hybridhot. Om det finns fastighetsaffärer som det inte går att se någon avkastning på, måste andra intressen ligga bakom. Jag skulle uppmana till ytterligare utredning baserat på det ni funnit. Jag älskar också att man uppmanar. Vem uppmanar du egentligen till utredning? Men ni vet... SD har ju absolut inga kopplingar till ryska pengar. Jag bara så att vi förstår det. Jag naturligtvis ingenting. Skulle aldrig förekomma. Det är ju inte så att alla partier på högerkanten gärna hjälper folk runt det lagliga sättet att få in pengar till sina partikassor. Och verkar ha det satt i system för hur man ser till så att hemliga pengar kan komma in rakt in i partikassan. Eller, som i fallet för Liberalerna och Moderaterna, naturligtvis, och nu med SD, får man väl misstänka, via Svenskt Näringsliv. Det går också bra. Det går också, det funkar också. Bara 800 miljoner om året i SUS. Ja, man vet inte varifrån de kommer. Det kan man undra. Första kända fallet i Sverige verkar ha bekräftats 31 januari. Ja, men vad tur att personen var i Estland då. Åh, fan. Åh, vad kul. Jag kan förstå att de här personerna inte vill tala med pressen. Varenda grej de säger är bara dummare. Fy fan. Man undrar hur totalt jävla illa det här faktiskt är på riktigt. Om man gräver i det här. Drömmen om fjällliv i Vemdalen lever kvar men förskjuts med ett par år. Right. Oh, Jesus Christ alltså. Ja, det är kul. Det är kul med konservburkar. Ska det vara. Ja, ska vi prata om lite Elon Musk och Twitter? Det är ju liksom lite international news. Vi kan ju ha den här som bakgrund kanske. Ja, det där gick ju så bra, sådär halvbra. Elon Musk har ju gått ut och sa först att det skulle kosta $20 för checkmarks. Någonting som många människor reagerade på. Bland annat
vad heter han? King, författaren. Som var ute och sa att han tyckte att det var för dyrt. Varpå Elon Musk svarade sig med $8 då. Så oerhört kul. Det var den som var där. Självklart. Det här tweetet är legendariskt. Men i alla fall. Så det har varit fram och tillbaka. Dessutom så har Elon Musk också mött med flera olika policyorganisationer. De som jobbar, och det är vad som har kommit fram är att det kommer inte ske någon större eller snabb förändring åtminstone av hur de kommer att hantera hate speech och så vidare. Det har ju nämligen varit väldigt viktigt för högern att man inte ska kunna ha några regler mot hate speech. Alltså, det är väldigt viktigt för högern att få säga n-ordet högt till folk på Twitter. Det är liksom, där har vi yttrandefriheten. Problemet med det, som vi har pratat om här tidigare, är att det där finns det massa forum för redan. Och det finns massa sociala tjänster för redan idag. Och det är inte så väldigt många som tycker att det är så kul. Det brukar vara lite så här. Det är ingen som vill hänga med konservativa. De är bara otrevliga och jävliga liksom. Men konservativa vill ju lagstifta sin rätt att få hänga med dig. Kom ihåg alla som var jätteupprörda när Jimmy Åkesson inte blev inbjuden till Nobelfesten. Det är väldigt viktigt att pappa staten går in och... Precis så. Konservativa vill lagstadga sin rätt att få vara med och hänga och samtidigt tvinga alla som hänger efter deras regler. Exakt. Och det är det så här, man bara... Nej. Ja. Det är en stor besvikelse hos stora delar av högern som menar att naturligtvis att han är egentligen soft shitlib kommunist naturligtvis och så vidare. Men en annan del av det hela är ju naturligtvis också att advertisers inte tycker att det är jättekul att få sitt namn under en svastika liksom. De menar ju att det kanske inte är det bästa. Att det är tveksamt vilka som vill stödja den. Jag är mindre säker på det. Kom ihåg att många av de här bolagen kontrolleras av människor som har precis samma egentliga politiska åsikter. Så att det är liksom... många företag låtsas hålla på med whitewashing. Det är ju enda anledningen till att de gör det är att... därför att kunna sprida nyheter om det och få bra PR liksom. Så att jag vet inte, jag tror att om det var liksom socialt accepterat så är det jättemånga bolag som inte skulle ha något problem att stötta nassar öppet liksom. Så att jag är inte helt lika säker på det. Det jobbiga däremot är att det inte är en sån jättestor del av befolkningen som är intresserad av att sitta och bli trakasserad dag ut och dag in. Speciellt inte eftersom Elon Musks andra lösning på det här problemet då. Lösningen, ni vet, på problemet som är att man behöver få in fler advertisers och fler folk till plattformen, för Twitter har vikande siffror. Hans lösning är alltså att man ska ta betalt för Twitter för att få en verifierad verifieringscheckmark. Jag tycker det är en fantastiskt idiotisk idé på många olika sätt. Otto, kan inte du berätta om din... Hur skulle det kännas för dig, du som har en verified checkmark, ja, om man betalat för det? Ett välförtjänt sådant dessutom. Ett riktigt checkmark. Nu kommer musken här och ska se till så att alla kan få ta... Nej, men så här. Checkmarken betyder ju någonting idag, även om jag lyckas slingra mig in där liksom, där det inte betyder. Men det betyder ju liksom att du pratar med den faktiska personen. Stephen King exempelvis, som vi såg innan, är ju verifierad. Och det är för att om han säger någonting på liksom, Twitter, så ska folk veta att det är han och inte trollkonto. Väldigt enkelt. Det är liksom så pass enkelt. Mm. Nu kommer det liksom, alltså hela den grejen kommer ju vattnas ur. Ja, alltså hela grejen är ju den att du inte kan köpa den. Hela poängen med den är ju just exakt det. Att du, men att den inte kostar. När man kan köpa, det är då man inte vill ha det. Exakt. Så att nej, jag kommer inte betala pengar för det. Och jag sa det, jag tror till Plux faktiskt. Det påminner mig om en sak. Kommer du ihåg, det här var precis när vi satt och spelade Classic WoW, så var det ju massa skandaler, det är ju alltid skandaler, om Blizzard. Men en av de grejerna som upprörde Classic-fanbasen var att de la in en new mount som inte fanns i originalspelet, som man kunde köpa för pengar. Vilket bara föranledde att
alla människor, så snabbt alla såg ett sånt mant så gjorde alla slash spit och bara spottade efter dem som hade köpt den manten för typ 500 spänn eller någonting liksom. Alla bara garvade åt dem. Vilket ledde till att Blizzard tog bort kommandot slash spit. Men jag tycker det, alltså det är lite, det, poängen här blir lite grann... blir lite grann samma sak. Alltså det kommer ju vara, det blir en badge of shame att ha det där checkmarket. Allting det där checkmarket betyder är att du är dum snubbe som betalar 8 spänn i månaden. Du har betalat Twitter. Ja. Det är en idiotstämpel. Det är en idiotstämpel. Det är, så snabbt det där går igenom så blir det verified checkmark något som man kommer bara driva med. Alla kommer bara slash spit på dem. Spit on you! Så det kommer vara direkt sin absolut motsatta innebörd. Alltså, och kom ihåg det här som jag tycker är roligast med det här. Ni vet, Twitter är trots allt ett ganska stort bolag och funnits länge och kämpat med monetariseringen, har gått ändå förhållandevis bra, men det är inte lätt naturligtvis. Du säljer ju bara användardata och du får hoppas att du kan klara dig på någon form av ad-modell. Men de har anställt en jävla massa smarta människor. Ni tror aldrig, de har ju naturligtvis aldrig tänkt på eller aldrig undersökt tanken att ta betalt för olika delar av sin tjänst. Självklart kommer Elon Musk in med en helt ny briljant idé som han alltid gör, som ingen någonsin skulle ha tänkt på eller kommit på tanken på att liksom lägga flera miljoner dollar på att göra marknadsanalyser och komma fram till att det där kommer inte funka liksom. Bara jag älskar också hans idé om att ta betalt för tweetsen. Alltså det här med att Elon Musk har köpt Twitter kan bli åtminstone mycket stor underhållning. Twitter har gått med förlust hela tiden. Ja, det har det gjort. Men det har också i förhållande till, alltså det här är ju det skruvstädet som Twitter befinner sig i nu, att du kan inte fortsätta gå med förlust. Dock har de ju ganska, det är ju hela det där att de har ändå en hel del intäkter. Men det är inte lätt att vara och liksom, det är ju inte lätt att ta in kapital, om vi säger så, när man har vikande siffror. Vilket jag vet inte riktigt om 8% hjälper till. Många av de här bolagen fungerar ju så att det handlar ju inte riktigt om... Det här med att leverera en tjänst till användare är inte riktigt det viktiga, utan det är att leverera en idé till investerare. De har massiva skulder, ja, så är det. Och de har antagligen ännu större skulder nu. Jag tror jag såg någonstans att de har mer i skulder än sin årsomsättning. Vilket man ändå får se. Det kanske låter mycket, men det är ganska mycket, men det är ändå inte jättekonstigt. Kom ihåg att de flesta bolag är, många bolag är, alla är överbelånade. Den här är fin. Elon Musk vet i alla fall hur man mimar. För att ta betalt för något som folk ser som gratis. Jag älskar också att blue checkmark, alltså att ha rätten att visa upp för alla att man är dum nog att betala för tjänsten, det är detsamma som en kaffelatte på Starbucks. De omsatte typ 5 miljarder förra året, men gick bara, oh helvete, okej, jag visste inte det var så mycket. Men det som är sant om Twitter, som CEO säger också, är att Twitter har en enorm påverkansmakt. Där Twitter snarare är en del av nyhetsbevakningen. Alltså om man vill komma med i nyheterna så är det Twitter. Jag menar, hälften av Aftonbladets redaktion går ut på att sitta och titta på Twitter och rapportera om folk som bråkar på Twitter. Det är typ det. Så Carl Bildt kommenterar på Twitter så här. Bara, men go fuck yourself. Så här, ja, kan du ringa någon? Liksom, vad fan är det här? Det är hur integrerat det är i nyhetssfären som är problematiskt. Det är ju liksom, om man vill ha pulsen på vad som kommer komma i svenska medier några dagar innan, så är det bara att iaktta Twitter. Och vill man ha pulsen innan dess, så kan man ju ligga och fiska på Reddit eller på ännu värre sidor på sen. Musk mimar sig till framgång. Vänstern begår av avundsjukan. Avundsjukan är total bland vänstern. Men som sagt, det har ju visat sig att han har lite svårt att förändra någonting annat än att just ta betalt för något som tidigare var gratis. Ha, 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 ha.
Exakt, stackars Elon. Vad för dyrt att hjälpa Ukraina. Elon är en boomer som tror sig vara cool. Hans fans verkar gå på det. Vi andra sitter bara och skrattar åt cringen. Ja, ja, men det är, på många sätt är det så. Och Elon är en sån tydlig förkroppsning av den här nyliberala lögnen. Det här, att den här ensamma geniet, liksom. Tony Stark-drömmen om den här liksom, människan som bara löser allt, alla jordens problem, och han är den ultimata individen. Deras kingmaker, deras auktoritetstro, liksom det, den här kapitalismens förkämpe någonstans, idealet. Och vi kan ju gå tillbaka till den här, för det här är ett sån fantastiskt fin tweet. Alltså, Elon Musk has more gender-affirming surgeries than most trans people. I'm not trying to upset the fanboys, just simply exercising my freedom of speech. So glad that I can state my opinions without having to worry about triggered snowflakes. Åh, det är så jävla perfekt tweet. Ja. Nej, det, jag vet inte riktigt. Det är mycket som är kul. Men jag älskar också av hur alla bara suckar. Du vet, så här, alla höger fanboys bara suckar. Och han är briljant. $8. Tänk att ingen har tänkt på det här. Att tänka på att betala på check. Tänk att ingen har tänkt på det förut. Och man bara, åh, oh, gud. Nej, jag tror jag går nu. Hej då. Och det är ju det som kommer hända med Twitter. När man sitter och har de här jävla idioterna alldeles för mycket och som bara ska få harassa folk och säga idiotsaker. Varför ska man vara där? Vad är poängen? Vanliga människor pallar inte. Och det släpptes ju en studie om det här ganska nyligen som visade på precis just det där. På den här flashback-problematiken som vi har pratat om jättemycket här. Alltså de flesta människor tycker inte att det är kul att bli utsatta för hot och påhopp. Tycker inte att det är roligt att befinna sig i den typen av samtalsklimat. Tycker inte att det är kul att bli felkönade konstant eller av folk som överhuvudtaget inte respekterar dem. Och har inget som helst intresse att diskutera eller ha ett samtal eller tycka att det här är politik. När det liksom är någonting personligt eller att känna sig tvingade till eller att de ska vara en del av det. Naturligtvis. Och återigen, det är ju det konservativa vill. De är irriterande, jävla skrikande små bebisar som man måste förhålla sig till. Och intressant nog var det ju det den visade. Inte alla konservativa naturligtvis. Och det finns ju också på vänsterkanten oavsett politiskt ursprung, ska man väl säga. Men de som trivs på Twitter är människor som de flesta människor som blir stora på Twitter är människor som de flesta människor inte vill umgås med. Just för de är fett obnoxious, liksom. Inte alla konservativa... Jag var tvungen att slänga in den. Jag vill ändå ge, man vet att det kanske sitter någon konservativ, någon stackars konservburk. Och bara... vet du vad? Man är förtryckt i universitetet. Jag blev kallad för konservburk en gång av en lärare. Så man vill ju ändå ge dem en hand. Så här. Du kanske är en av dem som inte gick på Elon-fanfaren. De flesta människor som använder Twitter trivs inte på Twitter. Nej, och jag tror inte det blir bättre av det här. Jag tror att de flesta som är kvar ur någon form av vänsterperspektiv, det enda anledningen till att de är kvar där är för att de känner sig tvingade att vara kvar där. Det måste väl finnas någon som säger emot de här jävla idioterna, liksom. Men det roliga är ju det att det är nästan meningslöst att hålla på med det. Det bästa är bara att överge det, för att det där imploderar alldeles fantastiskt nog av sig självt sen. Lite som Flashback. Hur har Flashback imploderat? Ja, alltså den själva politiska diskussionen imploderar ju bara. Det finns ju ingenting. Man kan ju... Senast jag nog läste på Flashback. Nu var det väl faktiskt... Nu var det nog 4-5 månader sedan. Innan... För jag menar, men det måste varit innan som... Liksom absolut, folk är otrevligare där, men det är fortfarande en... Jag tycker inte det. Jag vet inte, när jag var inne, då är det okej, men det var länge sedan nu. Men när jag var inne och kollade, vi kan ju för sig gå in och kolla. Se hur det ser ut med diskussionen om anarkism till exempel. Om det förut var det ju bara uthängningar. Där var bara lister på alla som de misstänkte var med i AFA. Det var alltså, diskussionen. De topplistorna är inte så många som läser nu, utan de flesta sitter ju och uppdaterar på nya ämnen exempelvis. Ja. Jag kan bara säga, jag tror att en gång i tiden fanns det faktiskt en diskussion där. Och jag kan komma ihåg att den dog. Jag vet inte hur den ser ut just nu. Men
Men det tenderar liksom inte att premiera. Om vi säger så här, den typen av grejer, sådana här typer av ställen, antingen så modererar man dem hårt och så tar man liksom, det är precis som vilket annat ställe som helst. Så här, och om du vill ha en bra bar, vad gör du då? Du kan inte ha vem som helst där. Du kan ha max fem gamla gubbar. Det är de som betalar alla pengarna, spenderar 100 000 om kvällen liksom. Men blir det 10 stycken gamla gubbar, då sticker ju alla. Förstår du vad jag menar? Ja. Och håller de på att börja tafsa och är otrevliga och beter sig, då måste de slängas ut. Med huvudet först. Annars dör stället. Det är liksom inget, det funkar inte. Hatar du vita män kring mig? Got me! Guilty as charged! Flashback är främst för aktuella kriminalfall. Kommer dock att brottet utförd av en viting så dör tråden. Ja. Det är ju dock jävligt sant. Ja, det är inte intressant. När det, jag tycker de var arg på invandrare. Ja, oh, gud. Men, ja, that's my fucking 5 cents on Twitter. Men bara så att vi vet. Alltså, det här med fria ordet i all ära, men du ska ju betala för dig. Högern hyllar numera. Man ska få säga vad man vill. Men man måste betala för sig. Det är väldigt lätt att hata vita cishet. Men ja, det kan man ju säga. Tyvärr, man får ju vara försiktig. Men man kan väl säga att jag uppskattar själv inte att jag tillhör den kategorin ibland. Man står och man får många tillfällen att skämmas. Och en viss förhoppning om att de flesta människor inte dömer ut den trots sitt vitsäshet. Hata inte på vitingar. Vet ni både att använda vitpeppar och svartpeppar? Lol, det där var roligt sagt med tanke på att vitpeppar och svartpeppar är samma sak. Det är bara att vitpeppar är skalad. Wow, woke Otto. Jesus Christ, har du gått och blivit vänster eller Otto? Det var väl snarare... Menar du att det inte finns några genskillnader? Dart kanske du kommer att säga att det inte finns några raser heller, Otto. Jo, jävla... labrador och rottweiler och golden är ju PK Otto, usch. Så... Sparka honom! Oh. Jesus Christ. Är det inte så att vitpeppar är den mogna frukten och svartpeppar är den omogna? Åh, nej, nu kommer vi komma ner ett helt annat rabbit hole. Det är grönpeppar du blandar ihop det nu, annars har du rätt. Jesus Christ, Granis. Ta ett svartpepparkorn och skala. Ja, men det är inte så svårt att ta reda på det. Ja. Sjukt om det hade kommit någon i chatten som bara droppade någon sån där lägg. Jag är helt säker på min sak nämligen. Det här var liksom det här vi, det här har blivit utbildad av många kockar som helst. Ja. Det här påminner mig ju om en sak som vi ska göra lite självreklam för. Och kom ihåg det här med svartpeppar. Jag vet inte om det är helt okej att säga så. Lyssna på det här. Vi har ju, jag vet inte om ni kommer ihåg att vi pratade om Sauk och MSC har ju klippt upp en fantastisk liten film om där. En skitsauk. En liten skitsauk. Lite ny höger cringe. Ja, tack. Åh nej, Stefan Sauk. En person som jobbar på en hipp restaurang och deli på Söder. Som butikschef på Söder blev rättad på Söder av sin personal på Söder när hon sa vill ha svart kaffe på Söder. Säg inte svart på Söder. Blått? Nej, man säger inte svart, det är rasifierande. Nej, vad ska man säga då? Bryggkaffe. Åh, nej. Detta är på riktigt.
får du inte ha gått rätt skola. Jag jobbar med svarta personer, och svarta personer säger man definitivt att man är svart. Ja. Du säger inte mulatt, du säger inte brun, du säger, och du säger inte mörkhyad, för då låter det som att någonting är fel. Ja, nej. Men nu handlar det ju inte om vad svarta människor vill och inte vill, det handlar om vad en vit... Jag älskar att de ändå sitter där och säger, de sitter sen och vad det var en vit person som sa vad man skulle säga, och sen sitter de och säger vad man borde säga. Yes. Alltså det finns så mycket som är så fint. Alltså det är så otroligt. Är det här ett politiskt samtalsforum jag är på, eller är jag här som gäst? Och sen blir han super. Vi är nyfikna på honom fråga. Ja, vi är nyfikna på det, men vi... Then use me properly på Söder. Wow. Alla reser sig upp och applåderar åt Sauk som satte dit någon. Jag älskar när de sitter och så här berättar anekdotiska grejer och sitter och blir upprörda av vänsterpersoner i deras huvuden. Det är fan det roligaste. Jag kände också att Sauk blev kränkt där. Alltså, Sauk känns som en på riktigt man som kan bli kränkt och inte erkänna att han har blivit just kränkt och hitta på diverse olika ord som är synonymer till kränkt men som inte är kränkt. Han är oförrättad exempelvis. Fan för den mannen. Det är så mycket som är högerns, du vet, det är hela här i 2014 all over again, ja. På Söder. Du tar någon bild på någon människa som är upprörd och sen säger du vänsterextremismen är vegan, bla bla bla, cringe. Och så, jag vill bara lägga till det. Jag har alltid sagt svart kaffe, jag kommer fortsätta säga svart kaffe. Och ingen kommer säga åt dig att inte säga svart kaffe. Jesus Christ. Skulle någon säga åt mig att liksom inte säga svart kaffe, oavsett om den personen så liksom... Men Otto, samtidigt. Otto, svartpeppar är vitpeppar. Hur funkar det, Otto? Eller vitpeppar är svartpeppar. Så svart kaffe finns? Men tydligen inte till så här, nej, jag säger inte att vitpeppar inte finns. Jag säger att du får fram vitpeppar genom att skala svartpeppar. Ja. Du säger att det är samma sak. Otto vill ha assimilering. Assimileringsotto. Kegland, skulle du säga att en skalad banan och en oskalad banan är samma sak? Är det fortfarande bananer? En skalad banan och oskalad banan. Jag förstår inte varför du börjar ta in bananer. Jag är lite av en... För att det är precis samma sak med bananen. Alltså, den ena är skalad och den andra är inte. Bananer brukar man denotera. Det brukar vara American born Chinese. Det är alltså... Va? Ja. Åh, gud. Jag vet inte varför du tar in asiater. Rasistisk slang, så är det väl människor från Kosovo som ibland kallas för bananer av någon konstig... Eller, jag har bananen med det här, jag är jätteförvirrad. Svartpeppar sa du ju precis här. Eller förlåt, svartkaffe, då skulle du bli jättesur om någon sa. Nu ser du att vitpeppar och svartpeppar är samma sak. Jag är förvirrad. Jag skulle väl... Men jag förstår inte varför... Hjälp, den här... Jag förstår inte... Sätt piff på din mat med svartpeppar. Ja. Var det den jag skulle titta på? Nåja, hur som helst, glöm inte att titta på det här fantastiska klippet, naturligtvis. Det är bra skit. Vi kanske kan kolla klart, det är bara några minuter till. Alltså, nu snackar vi bra meta. Vi sitter och tittar på oss själva. Det är bra. Det här svart, så kommer jag bara, okej, det är din åsikt. För alltså det finns gränser för sånt här, och det vet de här människorna också. Och det är ingen som kommer liksom, om de säger, vi säger inte svart, och bara okej, you do you boo. Du kan liksom veta var de här gränserna går utan att behöva bli... Att det ska vara så jävla svårt för er hottentotter att tala sanning. Full on racism. Jesus Christ. På Söder. Det är liksom inte så att någon skulle gå fram till det. Du får inte säga svart kaffe att du bara, nej, men då ska jag gå hejla här på stan nu och hänga upp mina flaggor bredvid en. Ja, nu har gränsen gått. Det här är det värsta. Kom ihåg också att det här är ju det problemet i samhället. Ofta påhittade problem som de menar är det värsta problemen samhället har. Nämligen, vad är det som skulle vara så jävla hemskt? Någon människa, hypotetisk, alltså även om det här var sant, säg att en människa hypotetiskt säger att, ja, men vi brukar faktiskt säga bryggkaffe här. Ja, det var väl töntigt. Gå vidare med livet, liksom. Det här är vår politiska diskurs. Deras diskurs är att hitta på vänsterpersoner som de sen äger i sina huvuden och alla applåderar liksom efteråt. Mm. Det är de här människorna nu. Hur får man de här människorna alltså, att vakna upp igen? Alltså, bara... Så låter deras huvuden. Vad är det du lägger ditt liv på? Jesus fucking Christ. Det finns ett mycket enkelt knep här i sammanhanget som alla verkar ha glömt bort.
Man kan sluta fildela. Absolut. För det är förbjudet. Lägg ner det så har ni inga bekymmer. Jag är ostraffad tidigare. Jag skulle kunna slå det på käften då. Och jag kommer undan med dagsböter. Då är det okej. Det blir ingen utredning. Med fildelningen så är det någon som snor vår lön. Och det är inte okej. Det är ett brott. Det är en stöld. Och man kan inte säga... för er som har glömt vems ärenden, vill... Stefan Saukor. Och jag vill bara lägga till en sak från den här dumt. Inte ens i hans eget jävla liksom exempel har han rätt. Eftersom att han har redan fått sin jävla lön. Utan den personen som man i så fall quote unquote snor pengar ifrån är den personen som äger rättigheterna till filmen. Det vill säga Hollywood eller svensk filmindustri eller liknande. Inte den där skalliga jäveln. Nej. Och det är klart, alltså jag vet inte om man behöver förklara varför att ta någonting inte är samma sak som att misshandla någon. Jag vet inte, alltså det är så... Det är någonting är samma sak som att misshandla någon. Nej, men alltså det är ännu mindre så. Men även om det var att ta någonting så är det tydligen det. Ni vet, äganderätt är viktigare än livet självt, naturligtvis. Säga att det är okej genom att säga att jo, men det är bara för privat bruk. Jaha, men då skulle jag kunna gå hem till dig till exempel och sno din platt-tv. Där du tittar på alla dina nedladdade tjuvkopierade saker. Och sno din platt-tv och säga, men don't worry. Jag ska bara ha den för privat bruk. Det som det handlar om i den här IPRED-lagen är att man lägger ut polisiära uppgifter på privata företag. Vi har sett hur det blir i andra länder. Det blir att de stora film- och skivbolagen ägnar sig åt legaliserad utpressningsverksamhet. Men om vi börjar i den diskussionen som handlar om det. För att de ska kunna få den makten så blir konsekvensen att man måste införa ett kontrollsamhälle där allting som händer på internet kontrolleras av ändra myndigheterna eller av storföretag. Och det priset är inte värt. Oh, yeah. You wouldn't download a platt TV, would you, kid? Would you, kid? Stefan Sauk är ett jävla praktarsle. Han är en jävla kron. Alltså, han är maxad kron. Han är en riktig boomer. Ja, det är riktigt kronboomer. Platt TV torsdag. Där har vi det. Det är men för jävligt att Chebbe ligger på torsdagar. Då kan jag inte skriva torsdag längre. Det är mycket som är fel nu. Stackars Christian, inga argument mot Sauks hårda fakta. Alltså han hade bara kunnat... Alltså egentligen är frågan där... Vänta, tycker du alltså att... Kopiera någonting digitalt, är det samma sak som att slå någon? Är det samma sak? Tycker du det? Alltså bara för att försöka gräva i hur han tänker. Det hade varit intressant. Hur han kommer fram till det. Ja. Så var det med det. Fantastisk liten snutt. Kan ni se här. Mycket bra, om jag får säga själv. Vad säger du, Otto? Fantastiskt. Ja, fantastiskt. Jag tror det får bli en sån här. Tut tut. Rikshona Thunbergen, orkar vi verkligen med Riks? Det känns som att de bara har varit igång en vecka, men det är 2 veckor nu, men det känns som 2 år. Åh nej. Ah! Vi kanske kommer till det. En naturligtvis som är med i fighten, dock ska vi ju säga, är ju allas vår hjälte Niklas Järholm. $8 i månaden för att visa att man är verifierad konto. Jag är så verifierad man kan bli. Ska jag verifiera mig mer om en prenumeration? Fattar ni att affärsmodellen hackar med free/play? Free/pay? Vad försöker du säga, Järholm? Så, sluta lyssna på Bard. Jesus Christ, försök uttrycka dig så att det liksom betyder någonting i alla fall. Varför så? Jag älskar också det där. Det. Åh, ja, herregud. Ja. Järholm är ju så frihetlig att han vill ha saker gratis. Ja, jag gillar att hans högerföljare, antar jag, misstänka. Men de ska väl få ta betalt för något? Helt plötsligt så är det okej att Twitter tar betalt för något.
Ja, det är fint. Gerholm är kommunist. Jag tror det också. Men vi får lämna honom i fred. Ja, men det är inte bara Elon Musk man kan vara besviken på. Det har ju hänt en grej, Otto. Jag vet inte om du och jag, vi som är stora bilkörare, vi är kanske inte så, vi är ju väldigt investerade i den här debatten. Ja, alltså, ja, jo. Nej, alltså, vår erfarenhet med bil var att du körde en gång på Öland och jag var livrädd. Ja. Så var det. Men regeringen och SD lovade ju lägre dieselpriser för bönder och skogsbrukare med 10 kronor och bensinpriser med minst 5 kronor, om jag kommer ihåg det rätt, som skulle bli av. Och det skulle hända direkt, och det skulle vara högkostnadsskydd, och det skulle hjälpa och lösas och fixas. Men nu blir det ju inget sånt. Det blir ingenting, visar det sig. Därför att, Otto, lyssna på det här. Oskar Sjöstedt förklarar det så här. Funkar det inte så funkar det inte. Ibland är verkligheten och spökar. Oj, oj. Hups. Ja, det är väldigt svårt att veta sånt där. Alltså, det är väldigt svårt att veta vad som man kan göra och kan inte göra innan valet. Alltså, du vet, när vi nu har pratat på rummet här, då har vi sagt att nu har de ju röstat, det tar ju 4 år. Och det kan vi ta senare då. Det är bättre nu att vi fokuserar på att vi lägger pengarna på skattesänkningar till de rikaste. Med bara dagar kvar till den nya budgeten presenterar SD en budgetnyhet. Den levereras på Bosses grill i skit. Jag orkar inte. I Skinnskatteberg, där SDs ekonomisk-politiska talesperson Oskar Sjöstedt stämt träff med DN. Regeringen alltså vill förlänga den nuvarande sänkningen av skatten på diesel som används i jord- och skogsbruks- och vattenbruk i slutet av 2023. Kostnaden beräknas bli till 380 miljoner kronor på halvårsbasis. Det här med att förlänga vad den tidigare regeringen gjort nu är numera framgångspolitik då. Det är otroligt viktig sysselsättning för människor, kanske inte i Stockholm men ute på landsbygden. Jag älskar att han var tvungen att gå till Skinnskatteberg för att meddela, så att han ändå känns folklig när han trycker upp mittenfingret i röven på alla som bor i mindre orter eller bor ute på landet. Regeringen SD vill också att skatten på denna diesel ska framöver ska ligga på EU:s minimo och ska skötas med något genom viktigt förändrat tillbud. Det här är näringar som sysselsätter så mycket folk. Men det finns också en besvikelse på landsbygden över vallöften som inte verkar uppfyllas. I Aftonbladet känner sig åkare lurade över löften om att sänka bränslepriserna. Inför valet lovade SD en sänkning upp till 10 kronor liter för diesel och 5-6 kronor för bensin. Även M och KD lovade sänkningar. I regeringen och SDs budget satsar 6,7 miljarder på en sänkning av bensin- och dieselskatten med 80 öre per liter. Noterar alltså mindre än vad Socialdemokraterna tänkte sänka med 1,3 kronor. Det skulle resultera att bränslet blir 1 krona billigare vid pump. Men en automatisk indexering gör att sänkningen i praktiken blir 40 öre för diesel och bara 14 öre för bensin. Det är vad det innebär för vid pump. Samtidigt vill man höja reseersättningen från 18,50 till 25 kronor i milen. I den bästa världen så hade vi gjort mycket, mycket mer när det kommer till bränsleskatten. Men det går inte! I den bästa av världar så kanske vi inte hade ljugit ihop om att alla kostnader bara har med skatt att göra. Vi kan inte bara hitta på. I det bästa av alla världar kanske vi hade kollat förutsättningarna för det här. Men nu är vi i den bästa av alla världar så är vi ju inte där. Vi är lite för dumma. We are a bit too stupid to calculate this shit. Sorry, bro. Han säger att det faktum att sänkningen i läget inte blir så stora beror på att det tar lång tid innan reduktions... Exakt. Allting är ju reduktionspliktens fel. Det finns ju inga andra skatter på bensinen som man skulle kunna skära i. Tydligen. Det här är ju facts before feelings. Det är ju det som högern har hållit på med. De har ju visat så här. Det är ju så här, vi visar fakta. Vi sänker med 10 kronor. Högerns facts. Men de är så jävla faktiga alltså. Å ena sidan måste man leverera på det man har sagt. Å andra sidan så har vi tvåsiffrig inflation. Ingen är bekänt av att den blir högre. Exakt. Hör ni det nu? Alla lantisar. SD är väldigt tydlig i sin kommunikation. När stora bolag gör
vinster som aldrig förut så leder inte det till någon jävla inflation. Men om du skulle ha ett par extra hundralappar kvar i månaden för att det blir ordentligt sänkt bensinskatt eller helg, tusentals kronor, eller till och med ditt företag och ditt åkeri överlever. Att ditt åkeri överlever, det leder till inflation. Sättet man minskar inflation på, det är att sparka på de fattigaste i samhället. Därför att så snabbt de fattiga har lite mer pengar, då leder det till mer inflation. Det här är fullkomligt bakvänt tänk om ekonomin. Det bygger på ett helt omvänd situation från den vi har idag. Problemet är inte att folk har för mycket pengar och köper massa saker. Det har inte varit i ekonomin på hur länge som helst. Det är inte det som driver priserna. Käbbla flyttade till torsdagar men ingen Myra idag. Nej, alltså hon skickade ett kryptiskt meddelande tidigare under dagen som var ett... Ja, kanske. Skulle du kunna säga. Häst är inte som alla de där andra partierna i etablissemanget. Nej, exakt. De är inte alls så. Men jag älskar också den här totala jävla klassföraktet som de tydligen visar genom att bara ljuga folk rakt upp i öronen. När rika människor får mer pengar, då skapas bara arbetstillfällen. När småföretag går i konkurs för att de inte kan betala och när du som vanlig människa inte har råd att käka tillräckligt med mat. Det är bra. Det är bra för inflationen. Att det är inflation visste man ju redan innan valet. Men man vet inte var den pikar. What? Var? Vadå var den pikar? Ja, okej, jag fattar. Det här med 10 kronor var förutsatt att inte få någon fortsatt inflation i Sverige. Det var ju den brasklappen de la in då i det löftet. Kommer ni ihåg det? 10 kronor om det inte blir ökad inflation. Dagen före valet skrev SD på sociala medier: chock, sänk dieselpriset imorgon. 10 kronor billigare bränsle med vår politik. Jag tror aldrig att jag har sagt att det här ska vi göra första veckorna som regeringen har tillträtt. Det här är första budgeten. Jag har väl inte sagt. I mars skrev vi med Åkesson och Oskar Sjösten en debattartikel om en historisk satsning på att sänka bensin- och dieselpriser. Den skulle göra omedelbar skillnad i människors vardag. Då sa ni att det skulle gå snabbt. Det visade sig att det tar längre tid att komma till rätta med reduktionsplikten, men vi är överens om att den ska ner till miniminivå. Det tar lite längre tid. Självklart beklagar jag det. Hade det gått fort hade jag gjort det. Men det visar sig att det inte går. Det går inte för att det är reduktionspliktens fel, eller det går inte för att det är inflation. Vill du bestämma dig för vad som är problemet? Jag älskar att det är sossarnas fel eller det är så här. Men de rika personerna, de ska ju få med skattesänkningar. Det är viktigt. 10 kronor billigare diesel. Kommer det att ske? Lyssna på det här svaret. Ja, det beror ju lite på eller hur eller varför man använder bilen. I skogs- och jordbruket kommer skatten att ligga på 0 kronor efter det att det här förslaget träder i kraft. Det går inte att sänka mer. Men hallå, vänta här nu. Dieselpriset sa ni var 40% reduktionsplikt och 60% skatt. Allt handlade ju, man kunde göra allting med att bara, tog man bara bort den jobbiga skatten så skulle det bli billigt igen. Sen beror det på vem man är. Behöver du bilen till jobbet så höjs milersättningen till 25 kronor. Så beroende på hur du använder bilen så kan du nog komma upp till din nivån totalt. Kanske inte vid pump. 10 kronor billigare vid pump för diesel och 6 kronor för bensin. Kommer det att ske under den här mandatperioden? Det återstår att se. Det är spännande att det låter annorlunda. Det skulle vara omedelbar effekt med omedelbar verkan. Och det handlade bara om att ta bort skatterna. Men tydligen så är inflationen, eller sossarna, vi hade aldrig kunnat förutsäga. Lyssna på det här låten nu. Det var ju Maggan-priser. Problemet var ju Maggan-priser. Lyssna på det här. Lyssna på den här meningen. Vi kan styra lite över skattebiten och över reduktionsplikten, men inte över världsmarknadspriset. Så det visade sig att den här oljepriset kanske var mer Putin-priser ändå.
Wow! Wow! Även om vi är ett stort parti så är SD inte egen majoritet, så vi kommer inte kunna leverera på 100% av vårt partiprogram. Men hur ska du ha det? Kan inte leverera för att... Det är tre olika bortförklaringar som inte håller internt med varandra. Kan inte leverera för att ni... För att fyra stycken. Är det så att ni inte kan leverera därför att ni inte kan påverka världsmarknadspriset? Och det inte finns till och med mycket skatter att ta bort. Är det så att ni inte kan leverera för att ni inte vill, för att inflationen skulle gå i taket? Eller är det så att ni inte kan för att era samarbetspartier... Ska du skylla på dem nu? Ah, det här är fantastiskt. Det här är SD. Det här är SD. De är så fantastiska. Den här mandatperioden kommer bli så fylld med garv av total idioti. Jag skjuter alla skott. I valrörelsen lät det som att det skulle bli ganska snabb effekt. Var det önsketänkande då att det skulle gå snabbare? Jag vet inte om det är önsketänkande, säger han. Men sen säger han så här. Jag hade velat göra det tidigare, men funkar det inte så funkar det. Ibland är verkligheten där och spökar. Jag tycker inte definitionen av önsketänkande. Någonting där liksom verkligheten är där och spökar. Så att det blir bara önsketänkande. Verkligheten är där och spökar i vårt önsketänkande. De var där. Man kan säga att vi ljög egentligen, men... Gud. Önsketänkande är lika med vallöften, exakt. Verkligheten är där och spökar. Det är svårt att förhålla sig till verkligheten när man pratar om vallöften, naturligtvis. Vallöften ska inte förhålla sig till verkligheten. Det är ju precis som liberalerna är tydliga med. Säg en sak, det går bra. Sen säger du en annan, det är fina. Det funkar. Och gör något tredje, helst ingenting. Ge skattesänkningar och bolag till dina polare. Eller gör en kron bara. Wow, säger jag bara. De är så komiska. Jag älskar det här Trump-försvaret. Att liksom det är fem, han tar fem stycken olika grejer och bara försöker mata på. Och alla är ju liksom motsägande mot varandra. Han tar allting på en gång. Bara, yeah. Choose your poison. Jag tror att det är för att... Jag undrar om det är för att de är liksom... Så här, tänker de efter vad de säger överhuvudtaget? Alltså de har ju... Jag förutsätter det att... De tittar ju bara på vad kan jag säga för att komma ur den här situationen just nu. Ja, och liksom det som är så spännande är ju hur det fastnar med deras väljare. Sen kommer man höra dem där som talking points av andra höger människor. Så bara, men de här talking pointsen funkar ju inte tillsammans. Det är ju som när vi lyssnar på hon, SD-klimat-tanten, som säger att å ena sidan så finns det inga tecken på att det är någon koldioxid, eller koldioxidutsläpp skapar inte värme. Och det finns inga tecken på att klimatet blir varmare. Och dessutom så blir det bara skönt när det blir varmare här. Alltså, förstår ni vad jag menar? Dessutom är det bra att det blir varmare. Man bara, men vänta här nu. Det blir ju inte varmare. Varför låter det som att det blir varmare och nu det är bara bra? Det här är inte... Va? Du får hålla ihop. Du måste nog hålla ihop. Vänta här nu. Det här... What? Det finns en spännande grupp på Facebook som heter Bensinupproret som inte är helt glada. Nu får det fan räcka det. Man spenderar all energi inför valet om vem som ska sänka drivmedelspriset mest. Sen vinner man valet och tycker nu förändrar vi världen. Helt plötsligt är det dött. En krona. En jävla käftsmäll. Nu reser ni och tar med fan upp och visar vad ni tycker. Dags för M att leverera. Folk blir förbannade för att vi röstade fram er, men ni driver inte den linjen ni lovade. Det är inte svårt att ta bort skatten och sänka momsen till 12%. Just nu drar staten in 1 miljard obudgeterat varje månad. Det är inte heller svårt att tvinga Prima att sälja sin inköpt och HVO i dedikerad pump. Men ni gör det inte. Och då tvivlar vi på att vi röstade. Ni tvivlar på att ni röstar rätt. Vem har du kunnat veta? Who would have known? Vem hade kunnat veta att Moderaterna är moderater? Liksom? Who would have known?
Kan det vara ett av tidernas största svek mot oss bland vanligt folk? Detta är ett större svek än sossarna någonsin varit kapabla till, där de till skillnad från M, K, D, L och SD aldrig lovat lika stort. Japp. Yep. De lovade 1,3 kronor. Vilket jag tror de hade kunnat uppnå. Vilket fortfarande vore bättre än vad ni får av Moderaterna just nu. Alltså, den stora skillnaden på höger och vänster just nu är att högern bara ljuger. Det spelar ingen roll vad de säger. Och sen kan de bara försvara sig som de gör här. Bara fortsätta att ljuga. Säga saker som överhuvudtaget inte funkar tillsammans. Det är ju liksom, det är därför man brukar, det är lite pruttfascism. Liksom. De rör sig mot det fascistiska träsket. De vet att det inte spelar någon roll. Inget elprisstöd i vinter. Det ligger rätt nära det vi lovar. det blir inget elprisstöd i vinter. Det bidde inte det. Men jag hade för mig, det här är lite fram och tillbaka. När vi väl vet ordentligt ska vi gå igenom det här. Jag tycker att det är så roligt. Det första de skulle göra var ju att införa ett elprisstöd. De hade ju flera olika förslag. Den 1 november skulle det vara klart. Det var för 2 dagar sedan. Och kärnkraften skulle vara klar. Ja. Det skulle vara på plats den senaste 1 november. Men det blir inget. Det blir inget. Åh, gud. Vi kollar på magdapriset.se eller vad det nu var sajten hette finns kvar. Ah. This aged well. De har inte ens brytt sig om att ta bort den. Alltså. Yep. Till att way back machine den. Köp inte grisen i säcken. Rösta för ny kraft för Sverige. Hur köper man grisen i säcken mer än att rösta på högerblocket efter Johan Perssons citat? Ja, exakt. Ja. Ja. Nej, det är bara garv åt dem. Men också grejen i den här att det här, vi satt ju, jag vet inte om man säger, det är ju lite fel att gotta sig i, att vad var det vi sa liksom. Men jag vet inte heller vad annars man kan säga där. Det är ju, jag tycker att det är oerhört komiskt. Och sen blir man ju alltid så här, bla bla bla, din jävla sossa, alltid dit. Jag bara, jag tycker inte om sossarna heller. Men de här jävla fascisterna är fan 10 gånger värre. Det är ju total jävla oreda. Att de ljuger är självklart. Alltså det fattar ju vem som helst. Alltså om du bara gör lite fucking research som ni tycker om att göra, säga åt andra att de ska göra. Om ni visste hur man gjorde det, då hade ni kunnat säga det direkt att det här är ju inte möjligt. Det här funkar ju inte. Vad är det här för? Det här går ju inte. Ja, men åtminstone om 100 dagar så har vi ny kärnkraft. Vilket påminner mig om. Att nu blir det kärnkraft. Moderaterna vill vara ute och i alla fall säga något positivt. Så de gick ut och postade det här. De fortsätter med sina vallöften i alla fall. Vi rättar till S-misstag. Nu bygger vi ny kärnkraft. Sedan den nya regeringen tillträdde har Uniper öppnat för att bygga nya kärnkraftsreaktorer på Barsebäck. Redan i juni öppnade Vattenfall för att bygga fler reaktorer på Ringhals. Det är bra för klimatet och för plånboken. Om 15 år! Och det som är så spännande som vi har pratat om, jag tänker inte gå igenom det, är att den här kärnkraften som vi bygger nu antagligen aldrig kommer bli klar. Men det är en annan sak. Så fortsätter de. I Tidöavtalet har vi kommit överens om att under mandatperioden skapa långsiktiga spelregler för svensk. Jaha, ni ska skapa långsiktiga spelregler för svensk. Okej, okay. Okay. Det ska inte bli... Okej. Okay.
Förbuden i miljöbalken, det här är ju vad de skrev om tidigare. Förbuden i miljöbalken ska tillåta nya reaktorer på andra platser än idag och ha fler än 10 samtidigt i drift tas bort. Notera att det inte är det här som är problemen. Okej? Okay? Det är inte det här, den här lagen är inte problemen. Om ni läser här så säger Uniper att de har öppnat för att bygga fler kärnkraftsreaktorer på Barsebäck och fler reaktorer på Ringhals. Det är inte där skon klämmer. Moderaterna vill ju dessutom ha kvar och ytterligare, de har ju sågat svensk kärnkraft. Har de lagt ner eller förbjudit att byggas mer än dubbelt av Sveriges nuvarande elkonsumtion. Vi hade kunnat ha så mycket el så vi hade kunnat spruta våra öron ur det här laget. Men därför att Moderaterna vill ju inte att man, som sagt, om de säger det här ja, alltså att man tar bort förbudet mot att bygga kärnkraft på ny mark statligt spelar ingen roll, därför det finns inte en kommun i Sverige som vill bygga kärnkraft. Det kan jag faktiskt närmare bestämt lova. Jag vill se de kommuninvånarna. Jag tycker att vi kan bygga kärnkraften på Lidingö. Det är en annan värd grej som kommer ihåg. Ni vet ni att Uniper blev förstatligat. Okej? Okay? Det här bolaget, vad Tyskland gjorde var att man förstatligade Uniper. Spännande va? Och nu vill Uniper bygga kärnkraftsreaktorer i Sverige. Varför tror ni att Tyskland vill investera för att bygga kärnkraftsreaktorer i Sverige? Gissa 5 gånger. Nya regler ska införas som förhindrar att politiken godtyckligt stänger ner kärnkraftverk. Det är inte så. Politiken har aldrig godtyckligt stängt ner kärnkraftverk. Vad ni vill säga är att kärnkraftsägare ska kunna pappa staten, skattepengar ska gå till kärnkraftsbolag för att privata bolag då i den fungerande privata marknaden inte ska behöva ta någon risk. De ska inte behöva ta någon risk för att till exempel det kommer nya europeiska säkerhetskrav som gäller till exempel Fukushima som man måste förhålla sig till som bolag. Utan alla vi ska ha de här privata bolagen, men allt de ska behöva kunna få in är vinst och så ska de ta ut en maxad vinst liksom rakt ur dina pengar. Det är det och dels ska du betala dem direkt och sen all risk då som de egentligen borde spara pengarna till istället för att ge ut till löner till sig själva och fetingvinster som åker ut i Sverige. All den risken som de ska ta som privat bolag, den ska vi ta bort. Sen vill de utreda återstart av planerbar elproduktion i södra Sverige, vilket inte säger ett jävla skit. Utred någonting. Kortare tillståndsprocess och snabbår för ny kärnkraft. Det här är alltså, de bara upprepar valgrejer. Det här betyder ingenting. Kortare tillståndsprocess, det är inte specificerat. Den höga ansökningsavgiften för nya kärnkraftreaktorer i SÖ för att kraftigt sättas ner. Det är inte ansökningsavgiften som är problemet vid ny kärnkraft. Sri. Förutsättningarna för investering i kärnkraft ska stärkas genom särskilda statliga kreditgarantier uppgående till 400 miljarder kronor. Och det är ju därför som företag ställer sig kanske mer välkomnade till att bygga det. Nämligen, man får alla pengarna för att bygga det. Man tar ingen risk när man bygger det. Och man får skattepengar upp över öronen, bara besprutade. Därför om det var en fri marknad, det som Moderaterna snackar om att de vill ha. För notera att det här är socialism som Moderaterna inför. Om sossarna hade infört det här, då hade Moderaterna gråtit och sagt att ni håller på, de är kommunister och bara förstör hela marknaden. Liksom. Men det är ingen på höger som tänker på det. Nej, så skulle aldrig kunna vara. Nej, det här är fri. Nu är det mer fri marknad. Det är mer fri marknad när vi tar bort risken från den privata marknaden och ger dem massa pengar. Då är det fri marknad. Så länge det är Moderaterna som gör det. Jag kommer bli galen av energidebatten. Ja, nu är så dum. Nej, en kreditgaranti är inte att ge pengar, men okej. Nej, det är det inte. Men det är mycket. Jag skulle kunna lova dig att om jag vet hur det här brukar hanteras sen på slutet, är att det blir precis att trycka pengar och ge dem till dem.
Det brukar vara effekten av det här. Detta är inte socialism, det är kapitalism. Allt jag har hört, exakt. Det är bara det är socialism när de andra gör det. Och det är vi som vi betalar alltid för att det kommer mer pengar om dem. Jag är i grunden inte emot kärnkraft, men regeringen gör allt det kan för att få mig emot den. Jag är inte emot kärnkraft som koncept heller, men jag är extremt mycket emot det här som man just nu håller på med. Det är bara dumt. Det är så dumt, speciellt eftersom vi har över 400 miljarder kronor redo just nu att investeras i redan planerade vindkraftsparker till exempel. Och problemet med lagring är väldigt mycket enklare problem än att lösa att det inte finns särskilt mycket uran 235 i världen. It's not a whole lot. Sorry. Jag är mot kärnkraft på grund av de osäkerheter som finns, även om man tror man har tänkt på allt. Ja, men jag skulle säga att de grejerna är de grejer jag egentligen är minst orolig för. Nu ska man komma ihåg att vi fortfarande inte har byggt eller löst slutförvaret, och det är ett allvarligt problem som man bara sopar under mattan. Men det är i alla fall verkar vara någon bra plan för åtminstone. Sen får man väl se om den blir bra. Men och ja, det finns enorma militärpolitiska, geopolitiska risker med kärnkraftverk av alla möjliga olika slag. Man vill hellre ha mer decentraliserade grids och man vill ha bättre överföringar. Det är inte heller helt positivt med dem. När det går fel så kan det gå väldigt fel. Nu ska man komma ihåg att nya reaktorer, sannolikheten är extremt liten, men den finns där. Men det absolut mest dumma med det här är att vi har ett annat sätt som vi hade kunnat lösa den här energikrisen på, nämligen det som Vänsterpartiet föreslog. Därför att problemet, eller vilket är att vi gör som Tyskland. För Tyskland, vet du vad de gör när elpriset blir högre i Sverige än vad det blir i Tyskland? De slutar sälja till Sverige. De har faktiskt instiftat en sån lag som premierar den inhemska kunderna för utländska kunder. Konstigt hur det där är, va? De har dessutom beslutat att de ska övergå från ett elprisområde till flera olika elprisområden. Det är spännande hur de verkar kunna göra det också, för att det är ju tydligen omöjligt att göra ett elzon av Sverige. Och det är också omöjligt för Sverige att säga att nej, men nu är det så här att vi kan faktiskt inte, vi måste premiera lokalt där. Det går inte. Istället, vet du vad Sverige ska bli enligt Moderaterna, med dina skattepengar också, ska alltså Tyskland bygga kärnkraftverk i Sverige för att exportera till Tyskland. Det är Moderaternas lösning. Härdsmältan var nära 2006. Ja. Förr eller senare kommer kärnkraften gå åt helvete. Det är absolut sant. Och jag kan säga så här, i och med den privatiserade, alltså kommer ni ihåg det här? Vi satt och tittade på hur det såg ut i den privatiserade Barsebäck, tror jag. Där, eller var det Ringhals? Det är en av reaktorerna ligger ju nere nu, en till. På grund av att man hade glömt att hälla vatten i en av tryckkokarna, tryckkärlen. Och han, kärnkraftsexperten som han bara, ja, du kan ju tänka dig själv, alltså... Det här är lite som att du sätter på vattenkokan. Men så har du inget vatten i. Och sen så rundgår du alla säkringar. Och så, ja, du kan ju tänka själv. Då smälter ju hela vägarna. Det är ju väl bara tur att det är inte så här. Och man bara, right. This sounds like professionals are handling this. Det är ingen failsafe. Nej, nej, nej. Inga rutiner. Ingen, det är så här. Det är helt vanligt, bara man råkade bara glömma det. Okej. Okay. Ja, okay. Jättebra, säkert. Lugnt, jag tryckte här. Torrkoka heter det. Det är så sanslöst. Så sanslöst. Det är bra. Men det är bra med privat.
Det är bra med privatisering. Man vet ju att de aldrig någonsin skulle skära i säkerhets... De skulle aldrig skära i säkerheten för att maximera vinsten som aldrig någonsin har varit högre för energibolagen än nu. Men de har ju fortfarande inte råd att bygga kärnkraft. Ja, det är inte mycket som är rätt med det där, med den där. Vi kan lämna SD-kvinnorna till sist kanske. Och ja. Järnvall, alltså det är ju värt att säga. Han är ju ändå lite av en kär. Han är ju lite av en favorit. Ja. Det här är ju lite... Ja, det kan man säga. Lite av en fadersfigur skulle man kunna säga. Ja, där lugnar vi ner oss igen. Ja. Det är Järnvall, som vi känner honom som. Wow, Järnvall! Oh! Inte straffbart att vara naiv. Hur... Bör vi känna igen borgerligheten? Liberalerna, ni vet. Jag ska börja kalla det. Hela det där, det är liberalt. Det är vår liberala ordning. Vem har sagt så här? Vem är det? Jag älskar att han säger det om sig självt. Det är inte straffbart. Vad har han gjort då? Kommunalrådet Kristoffer Järnvall, visste inte att uppgifterna han sålde till en fransk helikoptertillverkare var hemliga. Änta visat att Järnvall fick minst en kvarts miljon kronor för hemligstämplade uppgifter när han var konsult på Försvarsmakten informationsavdelning 2001. Han fick betalt för uppgifter från Försvarsmakten som han sen inte visste. Det här är korruption. Alltså direkt. Det, jag vill bara att ni förstår det. Och inte vilken korruption som helst, utan korruption med försvarshemligheter. Det här är alltså landsförräderi. Det är ju där du är nu. Men vet ni vad? Som Beatrice Gask sa om Kristersson. Det är inte straffbart att vara naiv. Men jag kan säga så här. Jo, det är mycket väl. Det kan mycket väl vara straffbart. Jesus fucking Christ. Men såna, det är ju fy fan med sanslösa. Alltså. Landsförräda Järnvall. Ni vet han. Landsförrädaren. Visste inte att det var känslig information. Varför skulle man vilja köpa den? Exakt. Jag var inte alls sus när jag liksom, efter att ha fått massa kunskap om vad Försvarsmakten ville ha för helikoptrar som naturligtvis var säkerhetsstämplad. Det är svårt att veta. När man får så mycket pengar, då är det ju oklart. Är det här verkligen hemligt eller inte? Liksom. Det är klart att de ville, alltså 250 000 det betalar man ju för saker man hittar online. De hade bara svårt att googla. Jag hjälpte dem att googla bara, jag lovar. Fransmen vet inte. Åh, gud. Ja. SD, mina kära vänner. Ja, riktiga Sverigevänner. Där är såna man vet älskar Sverige, säljer försvarshemligheter för 250 000 dessutom. Ja. Men ni vet ju att SD är ju det är garanten för att Moderaterna inte rör sig för galet utåt höger, ni vet. Så att det är ju de är ju mest vänster. Endast riktiga patrioter säljer sitt land. gud, det är mycket SD idag, men de är så roliga. Okej, vi måste ta det här också. Det här är så roligt. Man blir lycklig i hela själen när man garvar åt det här. Vad är det vi kan börja i den här änden. Alltså. Eller vi börjar i den här änden.
Det har ju hänt en del bland SD-kvinnor. Ja, jo, det kan man säga. Under dagarna. Det, vi går återkommer till, till den här som är rolig. Men det, dels så var det ju en någon... Det var en viss... Nu har jag glömt bort hennes namn. Men det var ju en SD... En av de gripna nazisterna efter helgens nazistupplopp i Oslo kandiderar i valet för SD, Katrineholm. Och syns på SDs organisations Gimles hemsida. Hennes sambo är region- och kommunalpolitiker för Sverigedemokraterna i Östergötland. Och var partiets toppnamn i årets kommunalval. 35 svenska och norska nazister greps under lagen efter att ha vägrat lyda polisens anvisningar då nordiska motståndsrörelsen demonstrerade i centrala Oslo. Gruppen bestod av närmare 40 aktivister i både den svenska och norska delen av NMR. Konfrontationen med polisen blev våldsam och majoriteten av aktivisterna var maskerade. Men får man, det, jag trodde att det var Antifa som var ute och var våldsam och slog polisen. Under söndagen stod det klart att endast 4 av de gripna var norrmän. 24 personer utvisades till Sverige! Alltså, förstå det här. Skönt ändå att vi tar emot de här människorna. Fast det är lite som Mango säger, att har vi verkligen plats för det här? Har vi mod? Har vi verkligen plats att ta emot flyktingar från Norge? Det är fullt i Sverige! Ja, jag har vi har inte plats med fler nassar. Då, alltså, nassar tar upp enorm plats överallt de här. Um, 24 personer av 35 på norsk nazi-demo som spårade utvisades till Sverige. Ah, bland annat förstås en SD-kandidat. Här kan vi titta på hur det såg ut. Där springer hon! Oj, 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 oj! Gud. Alltså, men det är bara lite dåliga äpplen. Det var dåligt äpple. Det var bara ett dåligt äpple. Jag älskar att SD åker till andra länder för att demonstrera om vad då? Absolut inte vit white power, utan det är ju nationalismen och den svenska kulturen. Vi måste bara åka till Norge, hörni, kära vi, för att demonstrera för den svenska kulturen. Det är sött att de är så internationella i alla fall. Nu får man ändå säga. De har tagit sina steg för det. Det är inte liksom den svenska kristna traditionen, utan det är den, nu är den europeisk judeokristna i den traditionen. Åh, oh. Oh, gud. Men det kommer väl. Här är hon på Gimles sida om studentmässan. What? Hon har koll på Gimles historia. De har missat att Sverige närmare lämnade Norge. Ja, det var ju en av grejerna som hände då. Men det var inte bara det. Det var ju flera SD-kvinnor som var i blåsväder. Rebecca Ädel, bland annat, tas ur tjänst som lärare. Tidigare SD-politikerna EKL tas ur tjänst som lärare i Nynäshamn, skriver Nynäshamns kommun och på sin hemsida. Det efter Expressen och Expos avslöjade att hon under flera års tid spridit nazistisk propaganda under påhittat namn. Ja. Det framkommer att Ädel under flera år bedrivit aktivism för nazism, främst kopplat till propagandasajten Nordfront. Kommunen undersöker nu om Ädel bla bla bla. Så hon har ju sagt rent vad ska vi säga? Antisemitiska, ja, men klassiska nazigrejer liksom. Hon stängde dessutom oroande nog in sig på en toalett och vägrade svara på frågor, vilket är alltid lite underhållande. Så det var lite mer SD-kvinnor. Men mer än så blir det! Vi kan ju titta på det här först.
Vad finns som med här? Där! Ja. Det är, man åker till Norge och slåss för white power liksom. Det är helt vanligt. 24 svenskar på Norges NMR. Sverige har inget nazistproblem. Jag vill bara att vi är väldigt tydliga med det. Det finns inga nazister i Sverige. Det är bara vänstern. Så det är bara påhitt. Förstår inte varför Gimle var så snabb med att ta bort den där bilden. True Aryan Warrior by Gimle. Exakt. Med denna lilla kulturhistoriska exposé önskar vi från Gimla alla ungdomar en glad student och riktigt trevlig sommar. I Norge! Slåss för vitheten, vi är under attack! Skydda Sverige fast i Norge! Åh, oh, Gimlekultur, 11 juni 2021. Japp, yep. Typisk Gimlekultur. Men det var ju inte bara det. Här är nazistteckningen som mötte Kalmar FF på Sportspelarhotellet i Stockholm, Elin. SD-kvinnor hade efter kongress i rummet strax innan, men förnekar inblandning. Hotellet har då kontaktat partiet i ärenden, storyn här. Så det här var målningen som fanns kvar. Det som jag... Så här. Först och främst. Jag älskar att SD-kvinnor dräcker ut. Ser det inte vi? Alla i resten av högen bara, det där är inte alls ett hakkors. Men SD-kvinnor fattade tydligen direkt. Bara, åh nej, det var inte vi, det är inte vi. På tal om så här, vi måste hitta på alla ursäkter. Det var inte vi, men även om det var vi, så är det faktiskt inget, det är faktiskt inget hakkors. Det är ett solkors. Och det kan ni se det? Det kan man inte se. Det kan, bara, för, hur kunde ni se det? Det var bara vi som tänkte på när vi... För det var inte vi som målade det. Ja, vad säger du, Otto? Vad säger du bara om målningen? Ja, alltså så här. Grejen är så här att jag håller ju med delar av högen att nej, det där är inget hakkors. Men jämför vi det med andra försök till Nassas hakkors, yep, så har vi i alla fall sett den där formen tidigare. Så mycket kan vi säga. Och sen är det ju den här liksom, när du blandar ihop nazismen med kristendomen, så blir den liksom sådär. Den blir sådär Wolfenstein-äcklig. Mm. Det är det jag känner. Ja, precis. Det här var också, många libs ser faktiskt inte ett hakkors. Skärpning vänstern och SD-kvinnor som direkt tog avstånd ifrån det. De fattade inte att de bara skulle ha sagt att det inte var ett hakkors. Det var inte vi! Det är så jävla roligt. Hopps, här var inte vi! Ja, jag har den. Nej, men alltså, så här är det. Jag vill vara helt allvarlig. Om du är med i ett parti som säger att ni inte är nazister och som vill vara ärlig med att inte vara nazister, varför ritar ni den här formen? Alltså, det är det här som är grejen. Ni är dumma i huvudet. Vad, liksom, alla, det är klart det är en hundvissling. Ni vet hur det här kommer tolkas. Alla vet hur det här kommer tolkas. Och då skulle du någonsin rita någonting sånt här? Nej. Alltså, alla vet vad de här kantiga hörnsmå fötterna betyder liksom. Det spelar ingen roll att du inte vet hur man ritar det. Innebörden är densamma. Och för er som inte, för er som tror att Nassar är smartare än så, så kan vi titta på det här. Vem vet vilka kryptiska medel någon försökte kommunicera? Sveriges intellektuella elit står handfallen. Ja, jag öppnar en new tab. Den här är fantastisk. Fan också, det blev fel. Nej. Ja, det är så svårt med hakkors. Ja, men platter då. Jag klarar inte. Det är för svårt, det är komplicerat. Hur gör man egentligen? The Master Race. Um,
Om man tror att NASA borde vara smartare än så här kan man kolla bokstavligen alla andra S3-stories som vi gått igenom på den här exakt på den här streamen hittills. Liksom, men ett pro-tip. Om du är ett parti startat av nazister som fortfarande är fullt av nazister, som fortfarande säger massa nazistiska saker och har folk som uttalar sig så och som vill bli av med nazistämpeln, när du lämnar efter dig någonting liksom, där folk vet att ni har varit, how about just not liksom, sluta rita saker som kan uppfattas som ett hakkors. Det är liksom inte så jävla svårt att inte göra det. Jag lovar. Nej, det måste vara någon som försöker sig på indiska solkors. Exakt. Så är det ens ledarsida. Kan du googla hakkors? Jag glömde hur det ser ut igen. Kent, googla! Jag har inte telefon. Fan också, jag skriver blatter då! Fan! Ja, Mikael Nilsson. Ah! Jag kan inte kopiera. För den som tycker kombinationen av ett hakkors och ett kristet kors är märklig, så kan jag tala om att nazismen ursprungligen var djupt kristen. I Nazityskland dominerade nazistiska gruppen tyska kristna, de protestantiska kyrkorna under 30-talet. Det fanns många direkta paralleller till denna situation, både bildligt och bokstavligt. Exempelvis delade nazisterna ut utmärkelsen den tyska modern till mödrar som fött många barn till nationen. Helt vanligt liksom. Inga kopplingar till dagens otroliga gnäll om hur få vita som föds. Naturligtvis. Exempelvis, ja, bla bla bla, att någon av SD-kvinnorna skulle bli nostalgisk gällande detta är ej otänkbart. Till idag finns ju åter känslan bland det nationellt sinnade att det föds för lite barn av rätt sort, det vill säga vita svenska barn. Det är ett demografiskt problem, som ni hör högern uttrycka det idag, oftast. Och det tjatas friskt om detta inom breda skikten av dagens höger. Möjligen var detta till och med en diskussionspunkt på SD-kvinnornas konferens. Att någon SD-kvinna i det laget, och med tanke på partiets nazistiska historia, liksom det många avslöjande av nazister i partiet idag, skulle fortsätta producera en Gimle-variant. En Gimle-variant av den nazistiska moderkorsen är snarare troligt än otroligt. Men jag älskar att högern bara, nej men det är inte ett hakkors, jag hade ritat det bättre. Bara, what? What? Wait, what? Jag är säker på att du vill säga det. Jag litar massa i min ungdom. Jag vet hur de ser ut. Det är faktiskt, benen är fel. Riktigt långsamt. Jag har ritat dem massa gånger i min ungdom. Ja, alltså det, ja, och sen är Liberalerna ute och försöker försvara det förstås. Ja, Liberalerna är De får en sån här av mig. Tut. Ja. Japp. Yep. Men Otto, fan, det var typ alla nyheter jag hade. Vi har inte ens ögontvättat eller någonting. Jag har bara kört igenom dem i ett långt streck bara. Jag är inte alls med idag heller. Nej, du jobbar liksom, jag vet. Du är hard working man. Det borde det, men det så jag har varit så jävla däver idag, men ja. Mm. Man har sådana dagar också ibland. Ja. Och Myra kommer aldrig tillbaks. Nej. Men med det meddelandet så förstår jag. Ja, precis. Det var fan weird. Ja. Har ni kört den förvirrade SD-pojken som inte klarar av barnböcker? Just det, vi tittade ju på den på Riks. Men vi tar den. Alltså det här är lite kopplat till flera grejer. Jag vill gå igenom vörttuben också kanske.
Ja, och vi ska titta på Mosmannen. Det var jättelänge sedan. SD-politiker i Kalmar vill stoppa sagostund för småbarn med drag, småbarn med drag. Vi satt och tittade på, för Riks har ju haft ett inslag med den här stjärnan. Han är, ni vet, master race-material. Helt klart. Vi tillförde kritik både i fungmäcka men även genom press, att vi ser det som direkt opassande att man genomför sånt här event. Ja, här inne på Kalmar stadsbibliotek vankas det sagostund med två drag queens i slutet av november. Sagostunden är ett koncept som fått många blandade reaktioner. Och nu vill Sverigedemokraterna i Kalmar kommun stoppa eventet. Det som förvirrar är inte att det är två drag queens. Det som förvirrar är att det är två drag queens och vad de säger. Vad de säger i detta och även böcker som de ibland läser som jag har fått ta del av är ju exempelvis att de pratar om exempelvis en bok som de planerade läsa var Leo, pojken med snippan. Då förvirrar man bland annat alla pojkar där. Så bara, aha, jag är ingen pojke eller något. Likaväl som man förvirrar då tvååriga tjejer som kommer dit och bara, jag är en pojke. Tvååringar! Alltså, du är så dum. Alltså, det här, den nivån av bara noll jävla koll och totalt importerat kulturkrigande från USA är så maxat. Vi måste förbjuda drag queens från att prata med barn. Därför Gud förbjuder att tvååringar som inte har koncept om de är pojke eller flicka, notera det, skulle bli förvirrade av att man läser en bok. Men då skulle, alltså, de här tvååringarna vet inte om de ska ha sex med sina tvååriga kamrater. Det, alltså, det roliga är hur de sexualiserar barn genom att anklaga allt annat för att vara sexualiserant. Det är ingen annan än ni som tänker så. Framförallt inte barnen. Och de föräldrar som tycker att det är kul, och barnen naturligtvis som tycker det är avspännande att gå dit, kan inte de få göra de besluten? För att vad vi kom fram till, vet ni vad det här kostar, kodankot Kalmar kommun? 6000 kronor kostar det Kalmar kommun. En tvååring fattar ju inte ens vad en drag queen är, nej. Men det här är ju liksom det här, och det är ju som jag sa då, det här är ju exakt vad de vill. De vill förtrycka minoriteter. Det värsta som händer är när minoriteter syns och existerar och får ett berättigande i samhället. För samhället ska vara uppbyggt som efter en råmodell av den vita mannen som har högst status, helst laglig status. Och sen i rakt fallande led till olika former av degenerates. Det här är ju den typiska nazistiska / fascistiska politiken som ligger bakom det här. Och då anklaga minoriteter för att sexualisera tvååringar är så fullkomligt, alltså att de skulle bli påverkade sexuellt av någonting sånt här, är så enormt idiotiskt. Specifikt också om ni har tittat på den här, där det är så mycket kärlek och oerhört fint. Det värsta som skulle kunna hända, det är att tvååringar växer upp till att lära sig att acceptera människor som inte är som dem. Eller vet ni vad, ännu värre, det värsta, tänk om de växer upp till att bli människor som accepterar sig själva så som de är. Så kan vi inte ha det. Den vita kvinnan ska bestiga den vita kvinnan och alstra vita barn. Men de är det andra som är sexualiserande, exakt. Vi måste ha barnfabriker. Det är ju det här, det är ju den här dekadensen som leder till att den vita kvinnan inte alstrar tillräckligt många vita barn som gör att vi blir utbytta, liksom. Bestiga, det har vi det. Bestiga. Ja, alltså jag hade en längre rant om det här när vi satt och lyssnade på honom. För att det är verkligen så, det blir mer tydligt i den här riksfilmen exakt vad han menar. Därför att han går ju liksom, det är precis det här. Han gör ju de kopplingarna också. Liksom, det är ju större, man måste ju rensa samhället från den här ohyran. Och ett av de enklaste sätten att påbörja det med är naturligtvis att se till så att det inte får synas. Du ska aldrig någonsin få veta att det finns andra sexualiteter. De ska vara förtryckta och dolda. Och det gör ju sen också att man kan skylla på homosexuella när man sen måste bestraffa dem. Eller sexuellt avvikande personer. Dålig term. Men ur liksom deras term. Man kan skylla på dessa degenerates. Därför att om de hade ju inte behövt bestraffa sig om de bara hade hållit käften.
och inte levt som de ville. Om de bara hade förnekat vem de var. Då hade det aldrig varit ett problem. Men det är det ju också. Det spelar ju ingen roll. Ja, men det är också så jävla importerat. Tysklands jävla kulturkrig alltså. Men för er som vill bli lite glada av det här, på säga. Var lite, eller kan vi läsa lite Reddit-poster, takes om det här. Var lite originella i alla fall och copy-paste inte bara det senaste du såg på Tucker Carlson. Är det inte bara att inte gå dit? Det är väl knappast så att en tvååring går någonstans utan föräldrars medgivande. Jag tror inte att SD bryr sig minst om vad föräldrarna tycker, så länge dessa föräldrar är moralkonservativa förstås. Det handlar som vanligt om att kontrollera oss andra, oavsett om vi är vuxna eller barn. Få oss att rätta oss efter traditionella normer, vare sig vi vill eller inte. Won't somebody think of the children? Jag tror att vi har en klassiker här. Oh, somebody please think of the children? Please! Problemet som även SD-politiken pekar på är väl att det är skattebetalarna som finansierar detta. Tycker inte skattebetalarna borde finansiera varken vänster eller höger i det personligen. I övrigt så kan föräldrarna bestämma hur de vill uppfostra sina barn. Det här är frågan då. Vilka vänsteridéerna i detta fall? Sagoläsandet? Människors lika värde? Frågetecken. Uppluckrandet av könsroller. Det vill säga, alltså, det här är ju också en sån fantastisk omskrivning. Uppluckrandet av könsroller är en vänsteridé. Det är inte så att man ska få leva i ett samhälle där alla är fria och vad som de vill. Då svarar jag, jag tycker det är lite märkligt när vi ska behandla mänskliga rättigheter som höger- och vänsterfrågor. Antar att kvinnlig rösträtt är en vänsterfråga det med. Exakt. Det är precis det här. Herregud, fearmongering på högsta nivå. De har alltså hållit sådana här lästunder i 5 år och det har varit fullsatt varje gång. Barnen får lära sig att man kan och får se ut som man vill och att det är okej. De får lära sig att tolerera och ha förståelse för andra. Men ett importerat kulturkrig är tydligen viktigare. Drag queens har heller ingenting med sexualitet att göra. Barnen tycker det är roligt och lär sig att det är ok att vara annorlunda. Om man tänker sex när man ser en sagostund för barn av folk som klär sig annorlunda, så tycker jag att det säger mer om dem än någonting annat. Drag queens har heller inget med könsidentitet att göra, nödvändigtvis. Det är män som använder sig av överdrivna stereotypa kvinnliga könsmarkörer som smink och kvinnokläder och underhållning. Alltså det här, hela den här, jag måste ändå applådera åt Sveddit här. Men de får en applåd. Alltså det här är på något sätt en av de bästa. För om folk kommer in här på grund av den här nyheten och läser det här, så kanske de faktiskt... Finns det många bra takes här? Ja. Kulturkriget, vet ni vad det är? Det är när vänstern naturligtvis har sagostunder för barn. Tänk, därför att du är ju vänster om du är sexuellt avvikande, quote-unquote, enligt högern. Och noterat naturligtvis i det här fallet handlar om drag queens. Allting är så dumt. Jag pallar inte. Dvärgsöder, han saknar sin polare Torfin Rumsmiska. Den fruktansvärda vänsterextremisten där folk har lika värde. Ja, men det är precis där vi är nu. Högern tycker att allting som har med att, ja men vänta här nu, man kanske ska få vara som man vill. Är det inte upp till människor själva att få vara den de vill? Vänsterextremist! Ja, de blev ju hotade också. Så var det. Naturligtvis så och i USA är det ännu värre.
Hej! Nu ska vi köra sagostund nummer 2, alltså den sagostund som heter Goddag med bland drakar och drag queens. Och för er som inte såg den första så är det jag som är tant Henrik. Och nu ska vi läsa min favoritbok som heter Enhörningen och regnbågsbajset av... Jag vill läsa den här boken. Ja, så här kan det se ut. Hemskt, va? Det värsta som finns, det är att barn blir utsatta för sånt här livsfarligt bajs. Vad ska det mena? Det är sex! De vill ha sex med två år! Oh my god, barn ser folk i peruker, exakt. Jag älskar också, jag undrar hur högern hade reagerat om de gick på teater på typ 1800-talet. Jag blev precis indoktrinerad. Varför fick inte jag gå på Drag Queen Storytime när jag var en wee lad? Alltså exakt, alltså det här är så viktigt när man, alltså kom ihåg också det här. För barn så är inte det här konstigt. Det är ju liksom, det är det man måste förstå. Vi förstår inte och tänker inte. Vi ser inte oss själva som pojkar och flickor förrän vi kommer upp i skolåldern oftast. Det är ingen skillnad. Du har ingen sexualdrift. Det liksom finns inte, det spelar ingen roll. Det är bara spännande och magiskt och häftigt. Och det är vackert. Kolla på alla kläder, vad är fint. Att tillskriva tvååringar att de skulle bli könsförvirrade därför att de har en sexualitet är så jävla... Alltså du måste vara så jävla korkad. Och för alla som har en fucking jävla hjärna så vet vi att det här är en precursor till nazismen. Typiskt nasse skit. Fake moral outrage. Alla SD-millennials glömmer hur extremt politiska vissa serier var när vi växte upp. Ja, alltså allt är politiskt, om du vill det. Men det är ju väldigt spännande att högern sätter sin fiende. Fienden, det är att man lär ut till barn det hemska, det är vänsterpropagandan. Nämligen att respektera andra och vara dig själv. De två grejerna, där är vad höger nu menar är alltså vänsterpropaganda. Allas rika rättigheter, det är vänsterpropaganda. Ja, det konservativa ska det bli konservativa gör konservativa. Jag vet inte vad man ska säga. De har verkligen gått tillbaka till typ 1910-talet i sin konservativa inställning och kopierat helt ifrån USA. Burka mig upp, Edmund Burkan. Ja. Är det för jävligt? Nu tycker jag vi tittar, jag vet inte, vi får se hur länge vi orkar här, men vi måste Swedish Moose man oss. Alltså vi tittar på Moose man blir Moose man. Nu är det mos. Det är som hela världen är mosmannen nu för tiden, tycker jag. Japp, ja exakt. Mosmannen är överallt. Men nu blir det mos. Mosmannen! Alltså det är inte lätt på Twitter när man är det enda bastion av free speech i det här kommunistiska näringslivsnamnet. Där kommunismen helt har tagit över med jävla drag queens som ska indoktrinera våra små barn och sexualisera precis allting så att de går och slipper snoppis. Usch! Tänk att de pratar om såna här saker som allas lika värde. Det är förskräckligt. Alla vet att den vita mannen är värd mer. Punkt. Så ja,
sen gammalt. Richard Sherman var ute för 6 timmar sedan. Vi rör oss i baklänges kronologisk ordning. Om vi startar en friskola utan vänsterindoktrinering, flumpedagogik och saga med drag queens, hur lång tid tar det då innan pekemedelklassen sätter sina barn där? Jag älskar också att... förstår ni det här? Förstå att den fria marknaden finns redan. Du kan starta en sån imorgon. Varför tror du inte att man inte startar såna skolor? Varför tror du att människor sätter sina barn i skolor där de blir respekterade för den de är och lär sig att man ska respektera andra människor? Varför tror jag... Det har varit fri marknad jättelänge, Sörman! Bärbelskolan. Men inte ens Bärbelskolan är det. Dessutom så är det faktiskt så, och det ska man ju komma ihåg. I en demokrati så har vi ju faktiskt inskrivet människors lika värde, och en del av de formuleringarna är svåra att måste du förhålla dig till, de står i skollagen. Väldigt lite dock, men jag kan säga olika former av trakasserier av människor på grund av sånt här saker är olagligt. Så att, ja, där får du nog svårt. Men svårt att inte älska Lotta Edholms liberala ryggradsreflex här. Jag känner större och större hopp inför den här mandatperioden. Och gud, nu måste vi titta. Vad är det här? What is this? Det kanske var jag som inte hängde med. Jag förstår att det här är satsningar utöver det som redan ligger i budgeten i övrigt. Men var kommer de här pengarna ifrån? Skattebetalarna. Ja, det kanske... Okej, ja. Skattebetalarna kommer de ju ifrån. Jag vet inte vilka pengar de pratar om. Åh gud, Peter Sweden! Nu jävlar, covid inte över. Kom igen nu, frihetsrörelsen. Visa vart ni står. Norwegian doctors are now sounding the alarm about a mysterious increase in patients and deaths. All countries, all of Europe are seeing sky high excess death and this it's not related to covid. What's going on? Oh my fucking god, the liberal media, left-wing communism is gonna... we can not go out and wear mask. Hello, it's Nazi. But not like us, but you know, not that the true Nazi like us, just a fake copy. Oh, vet ni vad, jag missat en grej på tal om det. Kommer ni ihåg alla hästekvinnorna? Det här postade ju Plainview angående det. Fucking vidrigt att se den så kallade högern spela vänsterns PK-spel och ge sig på den 32-åriga högstadielärare Rebecca Ädel. Ni matar som Expo, promotar MSM-klick, enabla cancel culture, men framförallt är 99% av er drivet lata jävla tyckare som aldrig lyft ett finger för kampen. För kampen. Ni har inte lyft kampen för den vita rasen. Det är lite jobbigt när stora delar av den här högern som man menar inte är nazistisk går ut och försvarar uppenbara nazister. Liberalerna, hur känns det i liberalismen? Hur känns det i liberalismen? Ni har aldrig lyft ett finger i kampen. För kampen! För kampen! Ja, så kan det låta. Oj, nu har jag ju tappat bort mig. Där. Vi gör så här bara. Tantratatam. Alltså sluta, alltså jag vet inte. Det här är så typiskt, alltså man blir arg varje gång man ser det. Woke, i framtiden kommer man tala klarspråk om varför det demokratiska fria väst gick under. Det är inte på grund av koldioxid, kött eller boomers. Vet ni vad det är på grund av? Västvärlden kommer gå under på grund av Calvin Kleins val av reklammodeller. När Calvin Klein väljer modeller som inte ser ut som jag vill, då går väst under. Alltså vilket fragile. Alltså det här är white fragile. Vilket, hur otroligt fragile är inte väst? Om det går under över att Calvin Klein valde att ha en... Och kom ihåg, en ganska obskyr, smal och betydligt mer riktad och väl genomtänkt än de här, bara de här bilderna. Reklamkampanj. Om vi inte har photoshopade modeller så dör vi!
Exakt. Oh, Jesus Christ, bror. Fy fan vad väst är patetiskt. Alltså min såhär bara, wow. Är väst så enkelt att förstöra? Calvin Klein kan krossa väst med en reklambild. Jag vet inte om det var... Var det verkligen något värt att spara då? Var det så bra? Är inte ni för den naturliga utvecklingen? Om det var så enkelt att förstöra väst, vad urvalet är det med? Naturliga urvalet, exakt. Ja, inte går va? Wait, what? Vad äter Grünberg? Thunberg säljer inte så mycket undergångsrevisioner som utopisk vänsterradikalism. Hotet om en föregående domedag är medel som ska få människor om att acceptera målet socialismen. De är sura på att Thunberg naturligtvis, som alla människor som har något jävla vett i huvudet, kritiserar även kapitalismen som system. Därför att det har ju visat sig att kapitalismen inte kan, helt allvarligt, lösa klimatkrisen. Den har nu haft 50 år på sig att göra någonting. Det verkar som att vår ekonomiska modell är en del i problemet. Men kritiserar man den, då är yttrandefrihetsfajtarna där ute och menar att det här är socialism och kommunism och de borde tystas. Allt får man säga, så länge man inte kritiserar den heliga kapitalismen. Oh gud, ske att man länkar något, att det skulle vara något för att man skulle vilja göra förändringar i systemet, till exempel ge fattigare människor mer pengar. Vad hemskt det vore. Det är då, där drar vi gränsen. Där drar SD gränsen. Då är det yttrandefrihet, då är inte yttrandefrihetshögern med längre. Har islam tagit över SVT:s julkalendern Decembersaga? Efter att ha tittat på den här bilden. Otto, vad säger du? Har islam... Ja, jag tänker det. Det här är liksom prime höger i Sverige. Är det här Disney-slottet i bakgrunden eller de brittisk/franska perukerna de menar? Jag tror att de menar att det finns en människa som skulle kunna klassas som inte helt vit. Eventuellt. Han har ju bruna ögon i alla fall. Ser ut som en sydeuropé. Eventuellt, kanske. Jag tänkte säga det att den där grabben, alltså han, jag vet inte om jag skulle säga att han per definition är mena. Nej, det är svårt att säga. Men man kan väl säga så här. Att det är bara rakt upp. De tänker ju inte dölja att de bara är rasister. Allting handlar ju om att nu är det islamismen tar över för att alla var inte blonda. Jag är absolut inte rasist, by the way. Bara så att alla vet. Not by so you vet. Jag vet inte. Palla samligt. Rickard Jomshoff. Och vem ska hållas ansvarig för att även Jimmy Åkesson var ett tilltänkt mål? Han Linde! Det är ju många som har riktat sitt hat för att använda ett eget ordval mot honom genom åren. Inte minst höga företrädare i ett eget parti! Jag älskar det här. Det här är ju liksom det bästa. Det bästa. Jag tycker att de kan fortsätta. Lyft dem. Alla som gör lite research på denna tidiga NMR-medlem och person. Men ja, de kommer... Jag vet inte. Jag vet inte om det är den winnen högern tänker. Och prata om mordet. Det senaste av 4 eller 5 högerextremistiska mord. Direkt kopplade mord. Det är liksom... Mordet, förstår det här? Mordet. Det högerextremistiska mordet bevisar enligt Henrik Jönsson hatet som den livsfarliga vänsterextremismen står för. Förstår ni förstår ni för alla människor som är någorlunda så här vettiga i huvudet. Så jag vet inte Richard Jomshoff om mordet. Det högerextremistiska mordet verkligen bevisar den livsfarliga vänsterextremismen. Du är många vänder i ditt huvud liksom. Hej, där var bror. Pannbandet, jag vet inte. Islamsk huvudduk på barn... Kan det vara pannbandet? Ja, det var bilden. Åh gud, nu kommer de... Det är pannbandet! Kanske.
Den ser lite judisk ut skulle jag säga. Jag tänker lite på liksom så här Disney-versionen utav liksom Moses, känner jag. Eller? Ja, det måste vara pannbandet. Det är så nära jag kommer i alla fall. Åh oh, gud, fan vad höger Twitter. Och höger Twitter, ni vet, de som aldrig kom ihåg, det har vi liksom sett flera raka rasistiska grejer. Som nu äntligen har de fått släpps fria. Elon Musk, den stora räddaren. De är ju tystade på Twitter. Man undrar, vad är det ni vill säga egentligen som ni inte får säga i dagsläget? Ni är ju redan öppet mast av rasister och nassar liksom. Och ni skäms ju inte för det. Så vad förväntar ni er ska hända nu? En del journalister tycks tro att när man får makt ska man inte använda den. Det är just det SD ska göra. Använda makten till stora förändringar för att göra Sverige bra igen. Oavsett vad Lebedardskrim tycker och anser. Det är nya tider nu. Skärper SD, ni är ett maktparti nu. Va? Jag älskar att Björn Söder är ute och fäktas mot journalister. Ja, så här. Någonting, skärper, ni är ett maktparti. Den här artikeln, som jag tror faktiskt att jag har läst, nämligen sluta vara ute och slåss på Twitter och fan fokusera nu istället på att leda landet. Ni blir liksom, de här typen av inlägg. Men en del journalister tycks tro att när man får makt ska man inte använda makten till förändringar. För oavsett vad du tycker, jag ska veta oavsett vad du tycker. Liksom så här, jag bryr mig inte om vad du tycker, säger Björn Söder i ett jävla tweet som han har lagt ner tid på. Bror, du förstår väl att det här tweetet motbevisar vad du... Varför gör... Vad du ägde dig själv ändå, Björn Söder. Du ägde dig själv ändå. Räkat håll nej. Att behovspröva barnbidraget är en jättebra grej. Hellre låg skatt och att bidrag går till det som behöver än som det är nu. Rika familjer får bidrag på fattigas bekostnad. Ni vet räka. Ni vet... Ni vet centerpartistisk ungdom. Ni vet hur de bryr sig om fattiga. Det är säkert därför de vill sätta en jättestor kostsam administration på begränsa barnbidraget. Därför att man kan få så många skattesänkningar till de rikaste. Eller what? Beskydda de fattiga. Helt plötsligt så är det viktigt. Är fattigdomen viktig? Jag kan lova att du kan införa en rad andra skattesänkningar. För arbetande om du vill. Utan att röra barnbidraget. För att vi vet ju alla att behovsprovad att sätta en stor behovsprövans apparat i vägen för utdelande av någon form av bidrag inte alls kan missanvändas eller kommer missanvändas av just er. Aron Flam, ikväll ska jag klä ut mig till något riktigt läskigt. Annika Strandhäll! Ha ha ha! Ja, det är roliga. De är roliga på Twitter. Liksom, jag vill bara att ni så här tänker. Om det hade varit en vänsterdebattör som gick ut ikväll ska jag kruta mig till något riktigt läskigt. Jimmy Åkesson. Då hade de gråtit på Twitter. Och bara, ni är så taskiga. Liksom. Det är typ deras toleransnivå. Nu ska vi se. Kallar du mig brun? Hundratals miljoner människor saknar helt tillgång till tillräckligt med energi med fruktansvärda konsekvenser för både dem själva och miljön. Hoppas inte detta kommer ses som en överraskning för media apropå kolkraft. Fossila bränslen räddar barns liv. Punkt! Elsa Widding. Sverigedemokraternas jag tror miljöpolitiska talesperson. Fossila bränslen räddar barns liv. Punkt.
Här har vi vår nya regering. Men Romina är ju tydlig med att det är ingenting som har förändrats. Punkt! Hon är inte talesperson, men det är hon som styr den. Ja. Tack för att ni är. Tack. Jag ska inte fara med osanningar. Hon har en YouTube-kanal som vi har tittat lite på. Alltså, hon är fullkomligt blåst. Jag vet inte, det finns ingen annan sätt att uttrycka det på. Och det är riktigt, riktigt sorgligt att hon får ha sånt inflytande i saker hon inte har den minsta koll på. Det här är ju faktiskt en bra PSA nu till alla er jävla incels där ute. Achtung alla svenska män, imorgon börjar No Nut November. Ni komer som fortfarande håller på med sånt snusk, om 2 timmar när november inträder kommer skampatrullen kontrollera allas renhet. Förbrytare kommer interneras. Idag är sista gången ni är på snusk. Nonsen! Shit. Vaxet stannar i armen. Exakt. Hon Elsa Widding. Yeah. Oh, nej, Mats BSS. Vänta, Candace Owens har skrivit till mig. Känns som om tomten har besvarat ens önskelista. Far right wing forever. Vänta, vad? Alltså det här är ju gammalt högerextremt svenskt Sveriges konto. Jag orkar inte. Naturligtvis tycker högern om att sprida ryska misinformationer här. Russian intelligence. UK Prime Minister's Trust texted US Secretary of State Blinken. It's done. Minutes after Nord Stream explosions. Nej. Wait. What? Nej. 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 Jag har inget bra. Jag har inget bra ljud för det här. Jag hade varit med så här. Russian intelligence, ni vet, det är ju sånt man kan lita på. 7-Eleven was an inside job. Att Migrationsverkets tjänsteman gråter och tar politisk ställning i sina yrkesroller är oacceptabelt! En omvänd situation där migrationskritiska tjänstemän under förra regeringen gråter och beklagat sig hade rättmätigt skapat mediestorm. Avpolitisera myndigheterna nu. Vadå avpolitisera? Jag älskar det. Internt bråk på Migrationsverket efter tidavtalet. Alltså, så här är det. Arbetsplatsen tillåter att du uttalar dig och kommunicerar. Det var ingen som grät. Det var någon som skrev, jag vill gråta. Och jag tror att det kan man ju förstå. Det behöver inte betyda att de sköter sin uppgift sämre. Det var alltså på ett internt kommunikationsforum där den här typen av kommunikation uppmanas. Han menar att man ska ploppa ut sossar, exakt. Det är livs, vet ni vad, man måste ju. Men det är ju här vad de håller på med. De vill ju ersätta alla tjänstemän som inte är SD-trogna. Egentligen, alltså det är ju exakt vad det handlar om. Det är väl ingenting nytt, det har de ju varit tydliga med. Att den här varbölden ska rivas bort. Som är nämligen att du har människor inom våra myndigheter som inte är glada över att till exempel jobba på Migrationsverket och behöva och skicka hem och ge avslag till en jävla massa människor. Eller i det här fallet var det kritik inte av det i sig självt, utan av att man, om jag kommer ihåg det rätt, precis, det handlar om Tidöavtalets olika sätt som det skulle kunna påverka både administrationen och hur man hanterar saker. Det var också mer arbetstekniskt vad ska jag säga, idiotiska lösningar som Tidöavtalet kom med. Um,
såklart. After work med en vän, Rebecca Wade-Mouvel. Ni vet hon som förnekade förintelsen bland annat. Högern konspirerar, nu får vi ordning på Sverige, för att citera statsministern. Ja. Nu räcker det. Jävla skit, helvetes. Ja, värre så här blir det inte. Eller, nej, jag vet inte. Roligare så här blir det inte. Blir det inte. Nej. Men det är det på vörttuben, det är roligare. På riktigt. Ja, okej. Okay. Nu räcker det. Nu räcker det med cringe. Men det är det på memes. Memes. Blir memes. Oj. Jag ligger efter i chatten. Varför har ingen sagt något? Wow, vad mitt internet laddar snabbt idag. Känner ni det? Bara boom, ser du. Så är det där. Ah, nej! Nej! Åh, oh, ja, lite svensk kultur. Vi kan faktiskt titta på lite svensk kultur medan vörttuben laddar. Har vi blivit bannade från Reddit? Vad sa du nu? Ja, men titta istället nu. Nu ska vi få det här är det som Sverigedemokraterna vill att vi ska. Sverige. Sverige. Tack. Fantastiskt. Vilket framträdande. Sann kultur. Åh, gud. Okej. Det låter som att det kan vara en bra början. Alltså, det är förskräckligt hela den framtiden. Alltså, det är... jag får som... jag vet inte vad jag ska säga. Men hallå? Vörttuben, hallå? Calling. Problem med Reddit kanske. Jag gillar att den laddar lite bakgrundsfärg eller vad? Det... my god, är vi tystade? Vårt... min telefon laddar inte vart du benäll. Då är det något fel på Reddit. Åh, nej. Ja, Reddit. Nej. Okej, allt annat funkar. Nu funkar det. Det funkar för... allt annat funkar för mig. De har kommit åt oss. Ja, hej. Det blir inga vörttuben. Det är... typiskt. För jävligt. Ja, nej. Vi är censurerade. Har Elon Musk tagit över Reddit nu också? Vi kan låta den testladda lite, så kan vi titta på det här istället. Jag kan öppna för många flikar också. It's the voluntarist comic. This is insanity. How do you guys not know about any of this? So, here's... libertarian guys with Asian wives. And he is a libertarian, he's a guy, and he has an Asian wife. And both of them rap, but Jack Lloyd's passion is not rapping like okay. His wife is. It's making comics, and his life project has been the Voluntarist comic book series, which is a comic book series about how they're incredibly voluntary, and they go and they fly around spreading voluntary politics everywhere they go. They save Edward Snowden.
They stop American imperialism. They do crazy stuff. They're really cool. And they've got, they was objecting to Obama like over 10 years ago with the Tea Party. Ja, det är någon vi ska titta på ursprunget alltså. Man behöver fler uncaps. Uncaps cringe. Libertarian wives with they? Oh my god, klarar inte. Ah, jag kommer skilja döda mig själv om jag tittar på sånt. Tror jag. So yeah, he even did ANCAP. So he's been in music. Libertarian is about among our Asian wives. God damn it. Okay, har du laddat nu? Vertuben. God damn it! Vad är när det senaste laddade då? Ja, nej, jag tror vi får vänta. Libertarian guide. Oh, nej, men inte Facebook. A page for connecting and celebrating the wonderful mass phenomenon of libertarian guys with Asian. I go over the mistakes I made in comic book production early so you don't have to make the same ones. Oh Jesus fucking Christ. Alltså snälla gud jag fan. Oh shit, okej, vi tittar på den. Oh wow, okej. Gör aldrig så här. Ha inte sån här ljudeffekter. Det är så fruktansvärt. Så här, att använda sig av low spectrum på det där sättet är konstant. Alltså sub-ljudfrekvenser är jätteirriterande för folk. Det är liksom inte coolt. Det är coolt i om man använder det typ i en sekund. Liksom. Män har politiska åsikter. Kvinnor har etnicitet. Där har du det. I'm libertarian. My wife is Asian. This how it is. Like, det var att min flickvän, hon är asiatisk. Det är det som är grejen med henne. Ah! Fuck! Zero State. Hey, what's up, everybody? It's Jack Lloyd here, and we're back for some more Ripaverse unboxing. So, welcome back, everybody. Good to see y'all. I'm kind of excited for this one because this involves something that is actually wearable. So, I'm going to have something that I can actually put on my body. And, you know, not just having a shelf or having display. So I'm kind of excited about this thing. So a quick note before I start getting to this real quick. If you're watching this and you're not on my YouTube, be sure to go to the YouTube, youtube.com/Jack Lloyd. That's the place where I can see your comments most clearly if you're chiming in. Mm-hmm. Because I really like some of the things they've done, the upgrades. They got, you know, their own custom branding. Oh, my fucking God. Shipped it, you know, it's nice and neat in the old mailbox. So I'm going to go ahead and open this up. Det är, vad fan är det?
So here it is, the official Ripperverse hat. You can see it up close. Okay. Tell me how to say that. Yupong snapback. I don't know if that's how you say it. Is it Yupong or is it Yupong? Since I said before, I'm not familiar with whatever that snapback company is or whatever. So. Jag älskar också att vara så specifikt om Asian wife. Det är så här. I can't enough about her to learn that she's from Asia. It's important that I know that you notice this. I'm a libertarian though. There we go. Okay, wow. Fantastiskt. Du har gjort din vanliga caps. And it's pretty solid. This brim's nice. Okay. White to rock it in that way, but I'm not like unhappy by it at all. I would say, you know, considering how whitish of a guy I look, you know, with it. Okay. One more if I did it backwards. Ta tillbaka hatten igen. You know, big into basketball. So I get this. Right. So that feels really good. So C4C says, I know it's early, and they expect. Okej, okay. Han gör sin jävla skittidning. Men det var ju för sig kul att läsa den här gången. Jag kanske går igenom den på YouTube. The change required for a freer future is clear. Och här har vi Asian wife. Alltså förstå att du skriver en comic som heter Volontär Kvallar inte. Varför gör du så här mot dig själv? The change required for a freer future is clear. Self-knowledge. Peaceful parenting. And the consistent reciprocal application of consent-based ethical principles. Det som jag älskar med Ancaps är när de tar vissa grejer som man bara och sen bara and we got the biggest the one with the biggest money wins. Men det är ju så de opererar liksom. Mm. Jag älskar också att de har satt anarkistat upp och ner här. Naturligtvis som man gör. And the change required for a freer future is clear. You all need Asian wives. Jag älskar också hur det här liksom totalt spelar in i den stereotypen. Att alltså jag att det liksom att det är någon så här complacency grej med asiater som och asiater naturligtvis. Det är ingen skillnad. Det är inte så att det finns olika kulturer. Det är alltså alla asiatiska kvinnor, de bara liksom, om man vill ha mat så lagar de mat åt dem liksom. Det är så det funkar. Det är dessa det som jag är mest frustrerad. Det här bara spelar in i sig. Alltså det är så jävla. Ja. Det är upp och ner för att det är voluntarism. You gotta be voluntary. It's everything is voluntary. Så anarkistet avbildar ett V. Ja, men Jesus fucking Christ. Wow. Thailandsgubbar är en av de värsta sorters gubbar. Och de har fan konkurrens där. Vita män som gör asiater till en fetisch är så fucking äckligt. Ja, man kan ju tycka vad man vill. Men alltså, jag kan väl säga så här. Det vad som är frustrerande är också att det... Jag kan säga så här, från mitt eget perspektiv. Är frustrerande att det alltid måste vara bilden. Så har man en relation med någon från Asien här så får man utstå en för jävlig mängd förmenande av den typen hela tiden. Att hon är ju där därför att det är så fantastiskt att få vara i Sverige för att Sverige är så bra. Och att man är ju naturligtvis med henne för hon är svag och viljelös och inte alls en stark kvinna. Och det är det man är rädd för, ungefär. De gör ju naturligt. De gör ju precis allt vad som en man säger åt dem. Det är så kulturen är i Asien. But what? What the fuck?
Men sen är det ju också sant, alltså det är ju framförallt det som jag vill hålla med om, är ju att det är många, alltså den Thailands, det är klart att det är en jävla massa svenska, vad ska vi säga, medelinkomsttagare som åker till Thailand och utnyttjar sin situation där. Alltså det vill säga att de har mycket pengar i förhållande till genomsnittet. Asiater är ju typ robotar som är programmerade att lyda, exakt. Deras genetiska grejer är viktigare. Att de är asiater säger allting, precis som i det här fallet. Libertarian... exakt. White dudes with... Libertarian dudes with Asian wives. Alltså det säger så mycket, bara den titeln säger ju allting. Det är liksom, det är ju någon form av, det är ett tillstånd att vara, då vet man att man är programmerad och hålla käften och lyda och laga mat och tydligen. Det är så, den fördomen är de stolta över, förstår ni vad jag menar? De flaggar med den fördomen och är stolta över den. Och man bara, underbara svenska medelinkomsttagare. Men jag vet inte. Så där tycker jag bara... Man kan ju ha det synsättet, men det är så jävla viktigt att inte döma andras förhållanden. Det är ju något som jag har tagit mig lång tid att... Man får leva med sina egna fördomar, men alltså, man har faktiskt ingen aning varför folk tycker om att vara med varandra. Och det kan också vara väldigt svårt att tycka och lära och få reda på att de egentligen inte vill vara med varandra. Så för andras förhållanden är en skog att försöka... inte bland, alltså, lyssna på, men försöka att inte döma, om man säger så. Vad är det du vill berätta egentligen? Nej, men alltså, det är bara på den allmänna poängen att man har, alltså, det finns ganska många fördomar om varför folk är med varandra. Alltså, om du har en ung tjej med en äldre snubbe, så är det för pengarna. Eller hur? Om snubben är ful, då är det naturligtvis också för pengarna, kanske, eventuellt. Och en gold digger. Alltså, fördomar kring förhållanden har väldigt många, och det är ganska okej att ha det. Och fördomarna kring hur asiatiska kvinnor framförallt är och inte är, vad de gör i Sverige och inte gör i Sverige, och på vilket sätt de är utnyttjade eller skulle vara offer för någon form av alltså att det är mer liksom, att det nästan närmar sig våldtäkt så snabbt det inte är en svensk med en svensk. Alltså det synsättet, det drar ofta farligt nära den gränsen när man bara, men nu tror jag inte, du känner ju inte de här. Jag vet inte om... vi vet inte. Tänk om de bara gillar varandra. Liksom. Skulle det vara omöjligt att... Är det en omöjlighet? Varför liksom... Det är ju det som är grejen med det. Det är nog mer som så jag menar. Ja. Oh. Usch, för att folk gillar varandra, exakt. Det är fruktansvärt. That's some crazy shit. Men det görs ju, jag kan säga så här, jag blir lika arg på, eller mer arg på det här, därför här så det här är ju ett sätt att förstärka den typen av här skyltar man ju med att så är det visst, det är verkligen så. Förstår ni vad jag menar? Det blir ju bara ännu mer frustrerande. Alltså, å ena sidan har du människor som felaktigt applicerar den stereotypen på allting de ser. Å andra sidan har du människor som bara lever upp till den stereotypen och på något sätt är stolt över den och skyltar med den. Som om att det är så det alltid är. Liksom. Alltså, det här är ju den liberala vänstern och liberala, eller vad ska vi säga, och högern bara möter sig själv i en stor omfamning. Ni vet lite som på något sätt även transdebatten är. I det här fallet är det okej att vara... alla tycker att asiatiska kvinnor är på det här sättet. Och så kan de high-fiva. Ja, vita män är äckliga och de utnyttjar de här svaga asiatiska kvinnorna. Och de vita snubbar bara, ja, vad jag vill med min asiatiska fru. Och så bara high-five. Ja, vad bra då. Har ni pratat med någon asiatisk kvinna någon gång? Jag vet inte, har ni... Asiatien, var ligger det någonstans exakt? vänta nu, kan människor gilla varandra utan att pengar och status är inblandade? Mycket ska man höra. Ja. Mindre förhållande, fler barnfarmar. Färre förhållanden, mindre förhållanden, jag gillar det mer.
Förhållanden måste vara väldigt små till storlek. Färre förhållanden är fler barnfarm. Exakt. Vi måste göra. Det är vita barn som ska produceras. Ja, min kära vänner, fan, klockan är 11. Det blir lite tidigare avslut idag. Vi saknar en myra. Men jag tycker vi har hållit igång rätt bra ändå. Vi har sen bara... Och kanske en kvart. En kvart otto. Men du har i alla fall varit här. Du får i alla fall, vad ska man säga, du får det här diplomet som man fick för att man deltog. Liksom. Ja. Blir det indraget CSN? Nej, exakt. Och du får ju å andra sidan inga stjärnor i taket heller. Nej. Okej, tyra posten. Vi får ta sista grejer. Vi får sjunga för Otto. But yeah, anyways. Wow. Okay. Exakt. Anyways. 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 Men vet ni vad? Alltså, tjena. Se om jag kan hitta, det finns så jävla cool underground-musik. Ah, fuck. Någon gång ska vi leta oss igenom den kinesiska underground hårdrocksscenen. Men det blir inte nu. Anarkokapitalist-rap till Otto. Wow. Vänner, med de orden, puss på er. Vi ses eventuellt imorgon. Jag säger det eventuellt. För att det är ytterligare en sån vecka. Men jag är i alla fall inte sjuk längre. Så mycket kan man säga. Jag känner mig faktiskt helt återställd. Vilket är jätteskönt. Ja, och jag är på väg åt andra hållet. Så att det är bara som vanligt. Ja. Ja, nej, vi går om varandra lite grann. Men man kan väl säga så här. Det är covid-19 som sprider sig genom Stockholm på sina sätt just nu. Så håll ögonen öppna. Andas inte. Sluta andas omgående. Se in dina skumma bakterier på gatorna. Ring polisen. Ja, alltså slicka inte på dem. frihet och frisk. Mer frihet i folket! Ta inte vaccinet. Det fastnar i armen. Det är vad ST säger. Och de är ju trots allt tar mycket makt nu. Så man får väl ta dem på orden. Men kära vänner. Puss på er. Sov så gott när ni sover. Ja, tjingeling. Där. PTV. Oberoende. Piratistisk media. Skapad och finansierad av tittarna.